Jag sitter här idag med Jacoba Barry som är grundare av VGB, idrottsföreningen VGB ska jag säga, som är verksam i Järva, Rinkeby, Tensta. Välkommen Jacoba. Tack så mycket, tack. Kul att ha det här, jag har satt fram emot det här samtalet ett tag. Samma. Jag gillar det. Det är första gången man sitter på en podd faktiskt. Är det så? Ja, jag tar din podd, Pop Your Cherry, vad heter det? Exakt. Fett. Jag tycker det är skitfett det du gör. Utöver min familj så tror jag inget har betytt så mycket för mig som basketen. Och att du startar en ny klubb, en ny verksamhet som ger, jag vet inte hur många generationer det som jag fick från liksom basketen, det är mäktigt som fan. Så jag, som sagt, jag var taggad att snacka om det här och taggad på att lära känna dig. Liksom. Ja, men grymt. Uppskatta orden. Yes, men innan vi kommer in på VGB så berätta lite om dig själv. Var är du född? Var har du växt upp? Jag är född och uppvuxen i Tensta. Så jag bodde där fram till jag var typ 12, 13. Sen flyttade jag till Vällingby. Och sen har jag bott på den sidan sen dess. Så Vällingby, Bromma, så det hållet. Bodde i Söderberga lite och sen tillbaka till Vällingby. All right. Så att man har... Ja, det är väl där man har varit sen. Västerort är som gäller i alla fall. Precis. All right. Tensta. Men okej, i Tensta är det där det började alltså. Vad ska vi säga? Nej, det var där. Alltså i Tensta så, ja, man var där och växte upp. Alla liksom första, kanske så här, minnena liksom, första är därifrån liksom i grunden. Och sen så Vällingby, då är det nästa kapitel typ. Ja, vad minns du från tiden i Tensta då? Alltså det var mycket liksom, man var ute mycket, det var mycket liksom gården och leka och igång och mycket aktivitet, mycket familjer ute, mycket olika nationaliteter och ja, det var bra tider. Härligt. Det är faktiskt en sak man får höra återkommande. Mm. Många som, jag pratar om folks liksom barndom och så på den här podden ofta och det är många som kommer från de här trakterna. Och just det där, att alla var ute på gården och lekte och man liksom kände en gemenskap med hela grannskapet. Det är återkommande inslag. Är det fortfarande så? Nej. Nu när jag är där i Tensta under somrarna, det var ju mycket aktiviteter och sånt igång. Och så går du ut och tittar på gårdarna och det är tomt liksom. Det är inte mycket aktivitet alls. Och vet, då blir det lite så här, man tänker ju tillbaka. Jag går igenom gårdar som jag själv växte upp i. Och då kommer jag ihåg så här, men där satt den där familjen alltid och där var de och grillade och där, alltså så här, och så ser man inte det där längre. Så man märker ju av att det har förändrats mycket. Liksom det... Är det skärmarna som har tagit över eller? Ja, jag tror det. Jag tror att det är mycket, mycket skärmar och alltså känns som att generationerna de sover mycket längre idag. De ligger ute på eftermiddagarna sent på kvällen istället. Men liksom de är inte... Just på dagen så där, det är inte så mycket som händer. Det är ganska lugnt och dött. Jag har tänkt på det där med tv-spel. Nu är det så vanligt att allt är via internet. Du vet, PlayStation, de vill att man ska köra med andra som också köper en PlayStation för de tjänar ju pengar på det. Och sen är det ju såklart praktiskt att man kan spela online, men det tar bort mycket. Alltså att spela tv-spel tillsammans som man gjorde när vi var små, det var ju liksom hur kul som helst. Ja, det var ju det. Man gick ju hem till någon som hade, det var ju alltid någon som var lite före eller hade typ det senaste eller fick in det där spelet för alla andra och så var man, alla gick dit och spelade tillsammans. Men nu idag så har ju de alla sina konversationer typ genom PlayStationet och så genom telefonen, så att det, typ, det blir en mötespunkt för dem. Exakt. Typ så. Jag har ju en lillebror som är 13 snart. Så att jag ser ju hur han, liksom hans relation till vännerna och hur de liksom gör det i kontrast. Och då ser man ju skillnaden. Liksom, att det är mycket där, du kan höra massa röster i hans rum. Och du tror typ... Så kommer du in och det är ingen där, men det är en telefon och PlayStationet. Och så pratar de och de är typ 10 pers i det där samtalet och... Fett intressant. Snackar ni något om det, du och brorsan? Nej, alltså lite har man ju gått in på det liksom, så här, där jag kan fråga. Men det är ju så det är nu. Det är inte så här. Det är konstigt om man typ ser något annat liksom, så här, men vadå, träffas ni inte typ istället? Men alltså, är det så där man umgås? Ja. Jag har en brorson som är 8 år och
han spelar Fortnite. Mm. Och du vet, det är ganska avancerat. Han kör sitt Fortnite och han har sitt headset. Och jag tror det var något headset han hade där mikrofonen inte funkar. Det bara liksom hörlurar. Då ringer han och hans polare som han spelar med mobilen. Ja. Och så snackar de via mobilen, spelar liksom tv-spel. Ja. Så det är ju avancerade saker de gör. De lär sig liksom tekniken. Men det är fortfarande man är ensam. Mm. Nej, precis. Det är väldigt... För det är just det. Jag håller med. Alltså just det. Mm. De lär sig saker så tidigt. Alltså det är mycket mer avancerat. Liksom att kunna de där spelen. Du vet, det var någon gång jag spelade så här. Det var där man kunde spela spel som vi spelade liksom på den tiden. En sån här emulator så att man testade de gamla spelen. Kolla på det och bara så här. Shit, det här var värsta grejen när jag var yngre. Och så ser man så här hur... Egentligen B. Alltså hur enkelt det är gjort. Speciellt grafiken. Ja. Kontraspelen idag. Det är så här, när du spelar ett spel idag, det är verklighet. Alltså. Det är hur men de spelen vi spelade då, vi tyckte ju det var... Det var så jag minns Tomb Raider. Vet det, Lara Croft. Ja. Alltså jag minns när det kom första. Ja. Man tyckte grafiken var det sjukaste man sett i sitt liv. För det var 3D. Hon kunde röra sig i alla riktningar. Mm. Alltså kollar man på det nu, det ser ut som Lego. Nej, det är sant. Man har byggt en människa med Lego liksom. Mm. Jag funderar ju på det för att jag vill typ säga till min brorson att du vet, det här är skitnice, fortsätt med det. Mm. Men gör också de här andra sakerna för att det utvecklar det sociala på ett helt annat sätt. Och om du gör det och blir duktig på det, du kommer ha ett sånt övertag gentemot alla andra för att alla andra liksom gör den här digitala grejen. Mm. Men jag vet inte hur man ska snacka om det liksom. Nej, det är en. Alltså jag har försökt nu, du vet, i föreningen och sådär med de yngre. Man försöker ju ändå jobba och ta dem lite ur sin comfort zone. Liksom ha de här dialogerna och försöka ha lite mötes. Alltså vi försöker ju bygga det så att det ska vara det här, den här gemenskapen och det här typ träffa nytt folk och ändå kunna blända in i det. När du väl kommer in i hallen ska du känna så här, okej, det är för alla. Det är inte liksom bara att det är en grupp som tränar nu och ingen annan får vara där medans, utan att det ska vara den här... Hallhäng. Ja, och det märker man av. Liksom. Vår klubb är väldigt diverse. Liksom. Det är mycket olika nationaliteter. Det är blandat liksom, killar och tjejer som tränar ihop, spelar mot varandra. Och då, man märker ju av att deras sätt att liksom, kommunicera och linka med människor, det blir helt annorlunda. Liksom. 100%. Mm. Alltså den här hallhänget i Vällingbyhallen. Ja, bästa. Jag tror inte det finns något ställe jag har spenderat mer tid på än Vällingbyhallen. Mm. Fy fan, man bara låg på den där, satt på den där tjockmadrasserna, snackade skit med alla som var där och som du säger, det blir en gemenskap med alla. Ja. Över åldrarna, kön, liksom allting spelar ingen roll. Folk umgicks bara. Mm. Och det är det. Kollar man tillbaka till så här minnen som man ändå... Ja. Liksom så här, verkligen som format den, det är ju de minnena liksom, i hallen och under loven och turneringar och allt det här liksom. Så det är så jävla fett. Ja. När kom basketen in i ditt liv? Alltså när jag var yngre så bodde min pappa, han bodde i USA. Mm. Och jag var där när jag var typ 6 kanske, 6-7 år. Hälsade på eller bodde du där? Nej, jag hälsade på. Mm. Så han bodde i New York. Så jag hälsade på då. Det var jag och min mamma och min mellersta brorsa då. Yep. Så vi åkte dit och då köpte jag en ryggsäck där. Eller fick en ryggsäck där då som hade en basketkorg där bak. Mm, alltså, tungt. Kunde öppna, alltså skitunikt. Alltså, du kunde liksom, du öppnar upp den med en dragkedja. Uh-huh. Så här, och så kunde du liksom bara dra ut en sån här. Som en minikorg man har. Så då på skolgården då när jag började sexårsverksamheten i Elingsborgs så hängde vi upp den här. Och så hade vi sån här miniboll, gummiboll. Nice. Och så spelade vi basket på den då. Så jag var den enda, jag blev lite den här coola grabben. Liksom. Han med ryggsäcken, du vet, med basket. Så bara, ska vi köra på rasten? Så då drar jag ut min ryggsäck och hänger upp den. Och så körde vi basket på den, du vet. Och det började typ där. Jag tror där började det liksom. Härligt. Bara, det är ändå ganska tidigt. Så redan vid 6-7-åldern, 7-årsåldern så började det liksom... Ja, lira smått på en liten korg. Liksom. Precis. När började du spela i klubbverksamhet då? Jag skulle säga runt 8, kanske 9, där någonstans. 8-9. Det är ganska tidigt, ja. Då var det typ, för då hade de, alltså när jag gick i Elingsborgs där i 6 års, då startade, det var precis då Tensta Basket startade upp. Mm. Så då var jag typ i den första gruppen där, för de hade ju lite så skolverksamhetsgrej där då. Och då typ, jag tror att man
nu är det jättelänge sedan, så man kommer inte ihåg sånt där, men de hade någon typ av fond där man kanske i samband med skola typ så här, kunde typ spela eller något sånt där. Och då började ju lite där i någon grupp som de hade i skolan där. Ja. Men sen så det laget och den klubben som jag började spela för var Akropol då. Och då hade de träningar i Tensta. Och då fanns det inte lag i min ålderskull typ. Okay. Så jag började så då spelade jag med ett år äldre. Så jag spelade med pojkar födda 90 och jag är född 91. Mm-hmm. Och det här är ju något som följde med sen ända upp till gymnasium. Gymnasium, typ, jag tror i nian eller gymnasium var första gången då jag spelade i min egen ålderskull. Okay. Så många var inte medvetna om att jag var ett år yngre. All right. Så att, skitbra för dig, för din utveckling antar jag. Ja, det var det. Det var det. Alltså jag vet att till och med när jag spelade sen i Blackeberg så visste de inte om att jag var... Och så var ett år yngre. Så första gången fick jag bara säga, va? Vi har ju 91-lag. Och då fick man ju spela med båda och då märkte man ju av att det var mycket, liksom kändes mycket lättare när man skulle du köra med 91. Ja, precis. 100%. Vilka har vi 91-er i Blacken? Vi kastar lite bomber. Oh, ja, Oskar Svan. Oskar, han hade ingen chans. Det där bröder, det var fett roliga tider alltså. Det var Oskar Svan, det var Auet. Vilka mer? Ralle var 91, va? Okej. Ja, det var några stycken alltså. Och du manglar dem alla. Ja, så man måste ju säga så. 100%. Ja, det enda de kan göra är att komma till podden och kontra själva. Ja, vi får köra ett om det. Vi får ta någon hall och köra. Okej, fan vad roligt. Tensta är, för mig, när någon säger en hall, du vet, det är så många associationer från basketen. Och det är så många hallar där min association är: här har vi fått stor stryk. Mm. Du vet, jag vill inte ens tänka på vissa ställen. Ja, man vill, för hur mycket stryk man har åkt på. Vi var aldrig särskilt liksom, bra vårt lag. Mm. Vi hade ett par bra år, men för det mesta åkte vi på stryk. Liksom. Mm. Men Tensta, det var en halv där vi kunde vinna, vi kunde förlora. Mm. På Tensta 88 och Akropos 88, vi var ganska jämna. Så ibland vann de, ibland vann vi. Mm. Det var nice. Goda associationer. Ja, jag har haft några bra matcher där. Mm, ja, jag fattar. Jag visste att den skulle komma. Den är viktig. Ja, den är viktig. Det är det. Man vet exakt. Ja. Man kommer ihåg de här grejerna. 100%. Mm. Okej. Okay. Så när du var 13 sa du, så flyttade ni till Vällingby. Ja, där någonstans. Och då, 12-13 exakt. Och då gick du över till Blackberry Basket antar jag. Precis. Alltså jag var kvar i Akropol lite. Okej. Okay. När jag bodde i Vällingby. Men så märkte man ju av. Alltså jag tror det var någon gång... Ja, det blev ju lite så här, den resan efter ett tag började man känna lite så här. Det är inte att det var superlångt, men alltså du börjar lära känna folk där du bor. Och då börjar det bli lite så här, du börjar sakta men säkert liksom dras lite bort ifrån Tensta och det området där då. Och då vet jag att jag träffade på några grabbar då, Gino och träffade på Gino och Auet, vad det var. Och bra grabbar. Legendarer. 100%. Och genom den alltså började jag i Blackberry då. Jag tror till och med så det var väl typ så. Och sen så började den resan liksom. Och, right. Och det var kul. Riktiga bra år. Flytten från Tensta till Vällingby. Vad minns du från den? Vad slog dig som annorlunda i Vällingby? Det var tufft alltså. Du vet, det var det. Ja. För vi älskade Tensta. Mm. Alltså för oss var det var bästa platsen på jorden. Det är så. Så när vi skulle komma till Vällingby, då var det typ så här, det var mycket pensionärer i Vällingby. Ja. Det är Vällingby torget där, det var inte så... Lite långsammare tempo. Ja, mycket långsammare. Och det var typ så här, helt plötsligt ser man ganska många liksom med svensk bakgrund. Ja. Vet, så här, alltså, vet, och det var inte på det sättet på samma sätt. Så då blev det så här lite för oss, vad fan, vad har vi kommit till? Typ så här... Typ, och ja, det var tufft alltså i början. Men sen så ganska fort så träffade vi några killar i gården, du vet, så här, som typ var exakt. Alltså de kom också från den bakgrunden som vi kom ifrån, och vi klickade direkt och så började vi umgås. Och sen så blev det mer och mer. Och ja, sen så kom man in i det och sen älskade man Vällingby liksom, bästa platsen. Vällingby är en bra mix av det mesta liksom. Precis, det är verkligen det bästa, det uppskattar Vällingby faktiskt. Vilken skola gick du i då? Jag gick i Ellingsborgsskolan bara i 6 år.
Och så, alltså det, så sen efter sen började jag ettan i Essingeskolan då på Kungsholmen, där stora Essingen. Okej, du åkte från Tensta till... Ja, så det var en bit liksom, och då var det ju kontrast liksom. Man bor i Tensta där det är liksom mest människor med invandrarbakgrund. Yeah. Så började du i en skola där du och din brorsa är de enda i hela skolan med invandrarbakgrund. Ja. Så du vet, hur kommer det sig att ni hamnade där då? Alltså, min mamma ville först att vi skulle gå på franska skolan. Mm-hmm. Hon hade fått höra att den var liksom bra. Vi är ursprungligen från Guinea. Okay. Du vet, där är det, i Västafrika är det mycket fransk. Exakt, det är mycket fransk. Det kommer ju från förut att det var koloniserat liksom från Frankrike. Och vi har en del att prata om. Ja. Det händer en del där nere. Så mycket liksom, så blev det den här grejen av att typ så här, ja, men jag tror fransk skola också, det är känt för att det är liksom lite tuffare och lite bättre skolgångar där och lite mer disciplin. Och, yeah. Så då tror jag att hon ville liksom att vi skulle få den bästa möjliga skolgången. Okay. Men då var jag för gammal. Okay. Så då blev det att jag, alltså då fanns ju Essingeskolan då precis i anslutning till det. Mm. Alltså, och då började vi där då. Okay. För det var i samma byggnad då. Essingeskolan och franska skolan delade på samma byggnad. Okej. Okay. Jättestor skola liksom, så då fick du plats med två olika. Men Essingeskolan är liksom vanlig svensk skola. Exakt, särskild profil. Nej, vanlig svensk. Jag tror till och med att det var att de hade upp till årskurs 5. Okej. Okay. Vilket är lite, jag vet inte hur vanligt det är, men ja, upp till årskurs 5 var det. Och sen så switchade man till, då ändrade jag till Rolandshovsskolan. Okej. Okay. Så då flyttas man dit typ, eller många från skolan där flyttades dit. Ja. Hur var den upplevelsen att vara liksom gå från Tensta till Essinge där bara du och brorsan sticker ut liksom? Alltså det var, alltså jag brukar säga att det där var de mest liksom för mig, jag tror det var de mest lärorika åren för den man är idag. Mm. För att när man är uppvuxen i Tensta och de ställena liksom, du, man vet inte så mycket mer än det området. Alltså liksom din bild av livet och världen. Exakt, det blir en bubbla. Så kommer du dit där du bara märker shit, det finns så mycket mer än det vi sett. Liksom. Yeah. Och jag tror att det hjälpte en att ändå så här integreras alltså in i Sverige på ett helt annat sätt. Mm. Liksom, att förstå sig på liksom helheten. För att där märkte man kunde se liksom för- och nackdelarna från båda sidorna. Ah. Liksom. Så att, ja, och då, det blev lite av den här typ, i och med att man gick i skola där och hade en helt annan förståelse när man kom tillbaka till orten, det var lite som så här, ja men, du är typ svensk. Alltså lite den, alltså du vet, det blev en sån grej, du vet, som finns där i vet, orten. Så fort du är från de områdena och kanske pratar lite bättre svenska eller vad det nu kan vara, så blir det automatiskt en bild av att du kanske är den nu som spelar som du är lite bättre typ. Men, när man inte bryter så, exakt. Så försöker man leka fin eller någonting. Precis, och det blev ju lite den. Är det här med identitet någonting du har tänkt på under ditt liv? Svensk, liksom icke-svensk? Alltså det blev ju lite så när man går i skolorna där och du får, för den tiden, då var inte, nu idag tror inte jag att det är på samma sätt för ungdomar, för att det är, hela världen är mer, alltså liksom diverse idag, det är inte konstigt, men på den tiden då fick man ju ofta de här frågorna. Mm. Alltså då var det ju ofta att du fick känna det direkt liksom så här. Ja, men vart är du ifrån? Eller, du vet, och mycket grejer, om du bor där, om hur är det där ute? Alltså du fick känna det där väldigt mycket när du var yngre. Mm. Och då blev det automatiskt en liksom liten identitetsgrej av att inte, det var svårt att säga jag är svensk. Förstår du? Men du vet, du är ju det. Alltså någonstans i det är så här, du skulle inte kunna åka till hemlandet och känna dig 100% som en del av dem. Exakt. För att du är uppvuxen här och allt, alltså hela din identitet och hela grejen, det är ju format här. Mm. Så då blir det ju, man brukar ju ofta höra det, att man känner inte sig som en del där borta och så känner man inte sig som en del av liksom samhället här, och verkligen. Då blir det den här krocken liksom. Jag minns att jag måste ha varit i mellanstadiet. Att en kompis trodde att jag var en svensk kompis trodde att jag var liksom etnisk svensk och fick höra att jag inte var det, eller nej, jag kommer inte ihåg, det var någon annan som sa något om att jag inte är svensk eller någonting, och han blev förvånad och kollade på mig och bara, men du är väl svensk, är du inte?
Och min reaktion var nej för fan. Mm, exakt. Ja. Du vet, det var nästan som en förolämpning. Ja, ja, ja. Vilket är sjukt egentligen. Mm. Nu är jag liksom, om jag inte, jag vet inte vad jag är om jag inte är svensk. Mm. Liksom. Jag har bott här nästan hela mitt liv. Jag är inte född här. Men, men jag minns att det, trots att jag inte på något sätt såg ner på Sverige och svenskar, så var det nästan som så här, varför säger du så? Du vet? Och det är ju ett resultat av att bo i orten. Precis. Där, ja, det känns nästan som att det, jag vill inte säga att man såg ner på det, men det är nästan som att alla är så multikulti, så att att vara svensk är typ tråkigt nästan. Ja, det blev så. Alltså, du vet, jag kommer ihåg när jag kom hem, jag brukar ofta säga till mamma så här, men så jag är inte svensk. Vadå är svensk? Liksom, så här. Och då min morsa var ju väldigt på så här med, jo, alltså, du är svensk. Alltså, om inte du säger att du är svensk, hur ska de i Sverige säga att du är svensk? Mm. Hur ska du, alltså, väldigt bra sagt. Ja. Och du vet, det där klickade ändå igen liksom efter tablet så här. Fan, det stämmer ju. Alltså jag vill ju jobba här. Jag vill ju etablera mig här. Om inte jag då anser mig vara, hur ska jag in i samhället då? Liksom, så, här. Så då blev det den här, att nej, nu blev man extra så här, jo, vadå? Alltså jag är svensk. Jag ska exakt det du har. Ja, jag ska kunna ha samma för det. Alltså du vet, hela den här grejen att man ville då, du vet. Så att, men det är svårt. Alltså den där identitetsgrejen. Och det är många som inte förstår sig på den heller på det sättet. Det är svårt för vissa som är svenska, kanske så etnisk, liksom, att förstå det där. Såklart, så att, såklart. Det är en udda grej om man inte har levt det själv. Liksom. Exakt, ja. Så. Är båda föräldrar från, vad sa du nu? Guinea. Guinea. Ja, det är de. Och min mamma är född i Liberia. Okej. Okay. Men liksom bak, hennes föräldrar är från Guinea. Och pappa är född i Guinea. Jag skämde ut mig fint när jag stötte på första personen någonsin från Liberia. Ja. Jag var på utbytesstudier i Australien och stötte på en snubbe från Liberia. Ja. Och jag kunde ingenting om Liberia. Mm. Det enda jag vet att namnet, jag tycker det är ett fint namn, för det betyder frihet. Ja. Liksom. Så jag sa till honom, jag bara, fan vad fett. Jag har aldrig träffat någon från Liberia, men jag älskar namnet. Det är liksom skitfint namn. Och så frågade jag honom, hur är det? Hur är Liberia? Han bara, ja. Han bara, är du seriös? Jag bara, ja. Han bara, det har varit krig i 20 år. Jag bara, shit. Mm. Och jag är ändå någon som så här är intresserad, någorlunda liksom påläst och tycker det är intressant att följa med. Och jag blev chockad över att jag aldrig under mina, liksom, vad det nu var då, 22 år, hade hört ett ord om att det har varit krig i Liberia under hela mitt liv i princip. Ja, så länge jag kan minnas har jag bara hört att det, liksom, jag vet min mamma och de flydde ju därifrån. Mm. Från Liberia, jag tror de flydde från Liberia till, vad kan det vara, Elfenbenskusten kanske, eller till vart det nu var. Men de flydde därifrån och då, liksom, de var sista familjen som typ gick ut och så stängde de gränserna och shit. Sköt. Alltså det var liksom grovt krig och det finns ju någon, jag tror de har gjort någon typ så här film eller någonting där de visade, men det var grovt. Det är en intressant historia, för det är väl, är det inte frigivna slavar från USA som bildade Liberia? Mm. Men sen har det ju bara varit komplikationer efter det, liksom. Det är inte lätt, det är inte lätt där. Men okej, så föräldrarna bodde i Guinea för det mesta? Ja, precis. Sen tror jag pappa, han kom hit till Sverige innan. Mm. Och sen så liksom, ja, pratade med mamma och sen så tog mamma till Sverige. Och så skilde de sig ganska tidigt. Okay. Och då flyttade han till USA. Så redan från 3 års ålder liksom, då bodde han där. Så då har inte jag liksom haft, men då har det varit liksom lite kontakt på telefon och sådär. Yeah. Tills man åkte dit liksom när man var 6-7 där. Och fick basketkorgen. Basketkorgen, ja. Yeah. Det, yeah. Ja. Vad vet du om Guinea? Har du varit där och... Nej, alltså jag var där när jag var yngre. Liten. Sen så har jag inte varit, jag har varit väldigt dålig faktiskt på att åka hem. Mm. Jag ser varje år liksom att jag ska åka till. Men nu är det så att våra släktingar bor ju väldigt liksom utspritt där. Okay. Mm. Så det är i Elfenbenskusten, i Mali, i, vad heter det, i Ghana. Mm. Så skulle jag åka ner nu, då är det säkert till Mali eller till Ghana. Okay. Jag har ju tänkt nu i december åka till Ghana. Fett. Ja, moster och kusiner och massa grejer där. Så.
det händer ju en del i den trakten. Kuppar och allt möjligt. Hur är det där din släkt bor? Är det lugnt eller är det... Alltså ja, det har varit lugnt. Alltså det var ju lite i Mali där det var liksom lite, men så som jag förstått det liksom och allt, så är det ju lugnt. Och, ja. Jag kommer ju från före detta Jugoslavien. Och det är också en sån där trakt där det hela tiden känns som att någonting kan bubbla fram. Liksom. Det är vissa delar här i världen. Man kan aldrig vara trygg, känns som. Men skönt att ni lyckades ta er hit och sluppit liksom det värsta. Okej, vad var vi? Vi var på identitet. Så trillade poletten ner det här med att, eller när trillade poletten ner med att känna dig som svensk, att det var viktigt för dig? Eller att det var viktigt att göra? Alltså, under de åren där, för jag gick ju i skola där jag var, alltså liksom, det var inte många alls med svensk. Med alltså invandrarbakgrund, så alltså med föräldrar som har invandrarbakgrund. Jag tror när jag började åttan, då var första gången då det fanns liksom fler med invandrarbakgrund i min klass, där jag kände så okej, nice nu. Och då var det ju väldigt blandad klass liksom. Det var engelska skolan i Bromma hade precis öppnat upp. Och vi var första liksom klassen där, och då var det liksom barn, alltså det var ungdomar från Ekerö. Väldigt mycket, liksom lite överallt liksom, han och bergen, alltså du vet, och väldigt blandat. Och jag tror liksom att det var nyttigt för alla där. Alla fick en liksom så här perspektiv från olika synvinklar liksom och whatever. Och det var nice, det var nyttigt faktiskt. Jag gick på Blackeberg gymnasium och det var samma sak där. Väldigt många från Ekerö kom in dit och väldigt många från Västerort, olika delar av Västerort kom in till Blacke, så jag känner igen det där. Ja. Så engelska skolan i Bromma. Och var gick du gymnasiet sen? Sen i gymnasium så gick jag började först på ett gymnasium som heter IT College. Det var så här, för i och med att man gick engelska skolan så ville man fortsätta sen på engelska. Och jag var intresserad av IT då, så då började man där. Och, men det var inte så bra gymnasium liksom, så här, eller vi trivdes inte, om man säger så. Och då började jag sen i frysen. Alltså jag kände så här, för i samband med, alltså jag ändrade lag då, när jag började gymnasiet, då började jag Fryshuset istället. Yeah. Och då i samband med det tänkte jag så här, men lika gärna så började jag gymnasiet och så kör den här basketgrejen liksom, passion. Fett. Hur var det? Det var nice, det var, jag tror att typ så då fick du liksom en riktig så här, typ en riktig touch av vad basket är på riktigt. För där var det liksom en helt annan tävlings, liksom, det var en helt annan typ av träning, det var en helt annan typ av så här, tävling, och du vet, där ville verkligen alla ville compete och alla ville de ville starta och ville, det var helt annorlunda. Och mer seriösa liksom. Ja. Mycket. Och så hade du liksom 8 träningar på 5 dagar. Shit. Liksom mellan måndag till fredag. Det var morgonträningar och sen direkt efter skolan. Och så körde man flera serier och så vidare. Och det var Abel och det var hit. Och det var, alltså det var mycket grejer som hände. Och då blev basketen liksom, det blev en helt annan grej liksom. Kände du att ditt spel togs till en ny nivå när du började där? Ja, det skulle jag säga. Alltså då blev det en helt annan... I alla fall att du kände så här en helt annan typ av... För att i Blacke blev man nästan lite bekväm sen. Hade din plats och det hade din roll och du vet, det var... Du kunde göra... Men du började i frysen där du mer eller mindre fick börja om på noll. Och så ska du försöka kämpa dig upp till att liksom ha en plats och ha lite speltid och hela den kämpa processen. Kämpa för varje minut liksom. Så då var det ju... Ja, så... Första åren där var det mycket. Men sen så var det ändå så att man hade sina perioder där också med basketen i gymnasiet. För du ska kombinera liksom skola och sen så sporten och egna grejer. Liksom. Nu börjar man bli lite, eller man kanske vill gå på den där hemmafesten. Eller man kanske vet, och så ska du hitta den här balansen av att du ska hålla din disciplin. Liksom, och, lyckades du då? Alltså, jag vet inte. Alltså, det, man vill ta en del av allt. Alltså, så. Det finns frestelser där ute. Ja, det var... Men man missade i alla fall inte träningar och matcher man var där. Men alltså det var, man ville ju inte missa någon av de grejerna som hände. Liksom. Så är det. Ja. Jag tänker ofta på det. Liksom, de som lyckas, alltså de som verkligen blir proffs, de som kommer till NBA, som spelar på hög nivå.
fokus och disciplin måste ju vara liksom något så utomordentligt. Ja, jag tror verkligen inte de skulle gått på något av det där. Det är det som är den här lilla skillnaden, tror jag. Alltså man ser det verkligen att de... Ja. För det ser man, märker ju av det. De man själv känner som har liksom... Mm. Det är ju verkligen så. De var alltid där först, de tränade. Sen hjälper det att vara 2 meter lång också. Exakt, det är det. Vi fick inte det. tyvärr. Den kom inte med. Men disciplinen är så jävla viktig. Och sen ser man liksom folk som LeBron James som går som 18-åring till NBA. Ja. 18-19. Mm. De där åren. Alltså om jag hade fått NBA-pengar slängda på mig under de åren och NBA-groupies och allt vad som kommer med. Ja, det är alltså... Då dyker det ju upp några sådana i NBA som man vet att de ballar ur liksom när de får lite pengar. Men det är ändå många som lyckas hålla sig borta från allt där. Ja, och det är inte så konstigt. För ibland så känner man så här... Alla är så snabba med att döma sig. Fan, kolla på dem, de har ju allt nu. Men de är unga grabbar alltså. Ja. Vet, när jag tittar, alltså när jag ibland så här bedömer sig vilka gamla vissa av de här spelarna är. Ah. Men de är små. Ah. Alltså det är... Ah, 20-21-åringar med så här 100 miljoner dollar kontrakt. Alltså, om man bara, okej. Okay. Ja, det är inte så konstigt. Alltså, det är... Jag är glad att jag inte var så bra. Ja, nej, det faktiskt, hade varit faktiskt. Stora problem om jag hade fått de pengarna i den åldern. Alltså. Ja, faktiskt. Det är svårt. Alltså, måste du verkligen ha ett liksom, bra uppbackningssystem också och hela den grejen. Men man märker ju av, alltså, har du vännerna med dig och har du liksom så här att alla joinar den här hypen, då finns det ingen som skapar den här strukturen. Och liksom. Det där med hypen, alltså inte bara joinar utan bygger hypen. Exakt, plötsligt kommer alla som ser att de kan tjäna en slant på dig. Precis. Och som vill bygga upp dig och bygga upp ditt ego. Ja. Nej för fan. Tur, Jakoba. Ja, faktiskt. Tur att vi är korta och precis. Ja, inte bäst i världen på basket. Ja, faktiskt. Den pressen, jag vet inte. Faktiskt, ja, det är inte lätt. Det är inte lätt. Vad ville du bli när du blev stor? När du var i de här skolåren? Alltså, det är det. Alltså, jag visste bara att jag ville bli... framgångsrik typ. Jag ville liksom kunna... Jag har aldrig varit den som skulle vilja vara en kändis. Nej. Det förstod jag ganska tidigt. Och så kommer du till min... Det är över nu. Miljontals lyssnare. Nej, men jag kände så alltid, jag kände så här, nej, jag skulle inte vilja... Alltså, jag skulle vilja vara den som har flera miljoner och kan bara gå runt bland folk och ingen vet någonting. Liksom. Typ så. Men jag har alltid ändå känt ett driv. Jag har alltid varit driven liksom. Jag har alltid velat skapa saker, varit kreativ och den grejen. Så jag visste i alla fall alltid om så här, men man kommer ju skapa saker. Mm. Alltså man kommer, det tror jag aldrig kommer sluta helt. Mm. Härligt. Hur uttryckte sig det? Vad gillade du att skapa för någonting? Nej, men typ så här idéer och projekt. Alltså typ bara det här nu med föreningen och liksom saker och ting runt omkring det. Och det kan till och med vara så hemma bara att du ska göra om någonting och whatever. Mm. Alltså att det alltid... Alltså alltid liksom det kreativa i att vilja förändra och förbättra och idéer. Härligt. Något artistiskt, något musik eller? Nej, faktiskt inte. Det har varit mer liksom entreprenöriella grejer. Exakt. Lite så. Fett. Men ändå älskar jag. Alltså jag har alltid sagt så här. Fan, jag har inbillat mig själv och jag tror så här, jag tror jag hade varit skitbra om det kommit till så här musik eller alltså någonting och vara med där in the process. Alltså vet du vad den här bilden i huvudet, man vet aldrig. Producenten i bakgrunden. Ja, jag tror det. Var en DJ Khaled typ. Jag är inget, han another one. Ja. Han är ju den som bara tar, det här funkar bra ihopsatt med det här och sen så artist och så. Varför inte? Det är aldrig för sent. Det är aldrig för sent. Vi testar. Vad skulle vara ditt artistnamn? Jag vet inte alltså, vad ska vi säga? Jag vet inte, vad tycker du? Alltså DJ Barry är ett coolt bara liksom. Det hade funkat. Jag ska kolla om det är taget eller inte. Alltså. Ta det. Okej, efter gymnasiet, vad händer då? Efter gymnasiet så spelade jag inte basket faktiskt. Jag var lite i basket, alltså, men då tog, det blev typ som automatiskt en paus från basketen. Och jag tror mycket ligger i att när jag gick ut gymnasiet fick jag reda på att jag skulle få en lillebrorsa. Mm. Så då blev det typ så här, ja men fokuset blev typ på okej, men ska man stötta morsan och hjälpa här, jag ska få en lillebror och lite det. Mm. Och så samtidigt liksom hitta vad vill jag göra liksom och den delen. Och började jobba ganska tidigt och in i den liksom ruschen. Och sen kanske 2 år efter eller ett och ett halvt år efter gymnasium,
då jag jobbade på Statoil då i Akalla, och då var det en till basket kille, Tommy Kaja då, som spelade i Black. Han brukade alltid komma förbi där i macken, och han spelade basket för, han spelade för Tensta Basket. Så han brukade alltid liksom fråga mig, vill du inte komma och spela? Typ såhär, jag var så, vi får se, jag vill inte komma och spela. Liksom så här, och pushade på liksom. Och sen till slut så någon sa, men jag kommer och testar. Och då hade väl de lite ambitioner då i det här laget, liksom att de ville försöka ha ett stabilt här lag, och de ville försöka kvala upp till basketettan, och de hade ju varit där tidigare och hela. Så då var det som en liten satsning där ändå med det här laget liksom. Och jag tyckte ändå det var kul typ att börja om på det där sättet liksom. Och i samband med det då så frågade de mig, vill du coacha ett lag? Och jag hade ju coachat mycket innan gymnasieåren. Då var jag väldigt involverad i Fryshuset, liksom dömde matcher och coachade och var med på deras allt möjligt liksom där. Och jag hade ingen tid eller lust att göra det i Tensta liksom. Och du vet, det är det vanliga, du vet, där var några tjejkompisar till mig då som jag känner liksom, vissa av dem, en tjej känner jag sen jag var yngre, så sa hon, men följ med, vi går och tittar på laget i alla fall. Så går man och kollar, och så ser du det här. Du ser ett tjejgäng med liksom så här värsta liksom karisman och du vet, alltså du vet, sån aura, och just det potentiella där du ser liksom, så fan, de är duktiga. Men någonstans i det så ser du att deras liksom, deras ambitioner och tankar kring sporten är väldigt limiterad. Alltså liksom att det är typ, det där är det enda som finns liksom där. Men det finns ju ett annat steg också, kanske att försöka tävla på en, på den liksom högsta nivån kanske. Men att förtroendet för det där inte helt finns. Typ att man inte tror att så här, att det skulle kunna gå. Alltså vill man göra det, ja det går säkert, men då måste man gå till ett annat lag. Då måste man gå till en annan klubb. Typ att det går inte helt att compete på den högsta nivån här i våra områden här. Lite den mentaliteten fanns det. Så fort du är duktig i orten, det första de säger till dig är så här, men shit, fan, du, du borde gå någonstans, och spela på riktigt. Och det är den då, när jag fick den, när jag kände den, då blev det så här, nej men den här mentaliteten vill jag ändra. För att jag kommer ihåg när jag var yngre och spelade där i Akropol och sånt där, ingen hade fått oss att typ tro att vi inte var bäst i Sverige. Alltså vi mentalt, alltså det var just den inställningen man hade där, om att vi är bäst. Och det fanns inget annat liksom. Och det är inte för att säga att de måste tro eller tänka att de var bäst, men ändå liksom våga tro på att ni kan bli det, att ni kan uppnå de där nivåerna. Så då tog jag tag i det laget där och bara pushade som mentalitet liksom, så här, ej, alltså ni ska försöka konkurrera mot dem liksom bättre härifrån. Ni ska integreras in i samhället. Jag kommer ihåg att när det var matcher så sa jag, men vi ska inte åka med bil till matcherna. Och då var jag, men vad det var för? Jag var så här, men hur många av er har åkt kommunalt till Åkersberga eller till Täby? Alltså ni är härifrån. Men hur många av er har på riktigt koll på landet ni är ifrån? Staden är. Så, du vet, så jag såg det som ett så här integrationsgrej liksom, också. Liksom, att de ska in och se och ta del av landet och samhället och sånt där, för det var det basket gjorde för oss. Vi kände folk från överallt bara genom att vi har mött liksom lag från olika liksom platser i Stockholm och olika länder, eller olika städer i landet då. Så att det började där, och sen så märkte du av att det här fanns i fler lag. Den mentaliteten var ju liksom så bara, shit, den här mentaliteten är i hela området. Alltså de tror inte på att de har det där lilla extra i sig här. Det finns bara på andra platser. Det finns ju inte här. Och då tänkte jag alltid, men den här talangen som ni tar med er, den är ju fostrad här. Alltså den talangen som de vill ha där borta, den är ju uppbyggd här. Så varför ser ni ner på det ni skapat här liksom? Och du vet, i den inställningen så var man där och höll på då flera år och tog på mig. Alltså det började med att jag hade ett lag, till att jag hade fyra lag, till att jag hade damlaget och till att jag, så du vet, jag blev den här profilen i föreningen då, i den klubben, och lyckades ändå liksom ha lag som var bland de bättre och liksom tävlade och SM och helt, hela den grejen liksom. Härligt. Var tror du den mentaliteten kom från? Varför var det så? 100% från mamma. 100%. Från mamma? Du menar från du menar i området då. Jag trodde du menar min. Från området. Alltså, vems mamma har gjort allt det här? Exakt. nej, men den mentaliteten, alltså jag tror den
kommer lite ifrån det här att man är fast i den här bubblan. Mm. Så när man är fast i den här bubblan så ser man ju inte allt det andra som går att uppnå. Yeah. Och då blir det så att du kan inte titta. Alltså förstår du, det enda sättet för det typ, är genom att gå dit. Yeah. Typ så. Och för mig som ändå bodde i området jag var i men ändå var där borta. Mm. Det blev en helt annan grej liksom. Där jag såg så här, okej, men det här går att göra. Okej, men det är inte så att du behöver bo där. De grejerna som finns, det finns ju också här. Alltså det är inget, yeah. Du vet, om man kollar på, vi ser nu en klubb. En annan klubb, vad är det de tränar ju? De har en hall, de har en korg, de har en boll. Mm. Så, vad har de som ja, vi inte har? Liksom? Ja, mm. Det är samma. Alltså det handlar ju bara om så här, att lägga ner arbetet och göra jobbet. Och bara, exactly. Så kommer du, kan du uppnå exakt samma yeah. resultat. Alltså då menar jag så här, i ditt spel, alltså, att ni som lag... Mm. Kan uppnå exakt samma, bara att ni gör jobbet liksom. Det påminner mig om Kendrick Lamar, Institutionalized, låten. Ja. Att man bor i orten och får den här mentaliteten att det här är vad jag förtjänar, det här är det där jag hör hemma. Och man drömmer inte större än så. Mm. Han snackar i den låten och en vers där han säger om jag blir president så ska jag köpa min mamma en bil. Mm. Det är typ, det är drömmen man exakt. Har för man tänker inte längre än så liksom. Precis, och det är exakt så. Det är inte och, så att ja, många år alltså, jag började ju där 2011 typ, då började den resan där i det området och just den här grejen av att försöka ändra det här tankesättet Jag tänkte tillbaka till det du trodde att jag frågade. Var den mentaliteten kom i dig? Du sa mamma, berätta om det. Alltså min mamma, hon är, du vet, det är det vanliga. När jag växte upp, det var många av oss liksom som var uppväxta med så här, ensamstående mammor. Och, så det var ganska vanligt liksom att farsor inte var i bilden och sådär. Och min mamma, hon har ju alltid varit den här som, hon tror på typ att allt är möjligt. Mm. Allt, det finns ingenting du inte kan bli. Det finns ingenting du inte kan göra liksom så här, ja, men du ska vara i den bästa skolan. Du ska ha de bästa, alltså, du vet, det var alltid det som pushades liksom i så här. Jag kommer ihåg när jag var yngre, jag gick på basket och fotboll och gick på simning och gick på karate och dans. Hon pushade in mig allt liksom. Bara för att du ska få ha testat allt. Du ska ha varit involverad i så mycket sånt där. Du ska sitta längst fram i klassen. Du ska, du vet, mycket den grejen. Och då blev det automatiskt så här, när du såg henne liksom så ensamstående kvinna men som ändå lyckats med så här, alla de grejerna hon gjorde under åren, för att hon var liksom ensam och lyckades utbilda sig liksom, köpa en egen bostad, ta körkort, ta hit min moster och mormor, ge dem svensk uppehållstillstånd och pass, sen ta hit min morbror och min kusin och så gör hon det, och sen så bara till nu när hon har startat sitt eget. Och du vet, när du ser det där, en sån där resa från en person, då vet du ju om så här, allt är möjligt liksom. Fett inspirerande. Så det är ju där det pushas in i så här, att men att folk ändå ska tro på sig själv. Om du verkligen tror på det, om du ändå hittar det, då kan du uppnå exakt allting. Jag gav mina spelare exempel nu nyligen då Kevin Durant pratade. Det var något klipp där han berättade så att han tränade hårdare än alla andra. Han tränade hur mycket som helst, han blev inte bättre. Alltså typ så här, än de runt omkring. Han tränade extra, gjorde allting. Men så fortfarande så kände inte han att han var bättre än dem. Liksom så här, förrän när han liksom kombinerade den där träningen med självförtroende. Mm. Alltså när han fick det så här riktigt själv. Att han trodde på sig själv på riktigt. Yeah. Då hände saker. Då helt plötsligt. Då är det, och det är där. Alltså det, att du verkligen måste tro liksom. Och, väldigt intressant. Det är lite ett genomgående tema i mycket av det vi pratat om redan. Det här, om inte du tror att du är svensk, varför skulle andra tro det? Precis. Och om inte du tror att du kan bli bland de bästa, det finns ingen chans att du blir det. Liksom. Exakt. Så du har haft den mentaliteten från tidigt, liksom, från mamma, eller? Ja. Med allt. Alltså jag tror inte jag någonsin varit en människa som typ fastnar på problematik på det sättet. Jag ser alltid så här, okej, det är problem, men jag tittar alltid direkt efter lösningen. Mm. Direkt liksom. Okej, men det har hänt. Att vara lösningsorienterad liksom. Ja. Och jag tror det jag har fått därifrån liksom. Snabbt, ta tag i det. Vad gör vi? Vad är nästa steg liksom? Typ så. Och jag tror det hjälper mig i alla fall med att inte liksom fastna på saker. Jag
jag har fått mer av den mentaliteten på senare år. Mm. Sen jag startade eget och liksom, jo, det blev bra. Mm. Jag lyckades och jag har byggt en karriär av det. Mm. Innan det så var jag den som alltid såg problemen först. Mm. Men sen när man startar något eget och ser att det går, då blev det plötsligt så mycket lättare att tänka, men jag kan göra det här, jag kan göra det där. Varför skulle jag inte? Det finns sätt att lösa det på. Mm. Det där är så otroligt viktigt, bara att ha den lilla liksom, rösten som säger, jo men det går. Hitta ett sätt. Få det att funka. Mm. Och nu är jag allergisk mot det där som jag själv var. Mm. De som så fort man har en idé snackar om, men har du tänkt på det här? Det här kommer gå åt helvete. Ja. Varför skulle du liksom lyckas? Det finns så många andra som får göra det där, bla bla bla. Nu är jag allergisk mot det. Nu känner jag hur, om jag hör någon säga det runt unga, då reagerar jag. Mm. För att jag vet hur mycket den mentaliteten påverkade mig när jag var ung. Mm. Att inte liksom tänka större. Jag skulle plugga, jag skulle få skaffa ett jobb någonstans och inget fel med det. Men jag tänkte bara att liksom så mycket som andra ger mig är så mycket som jag kommer lyckas med. Mm. Inte att jag tänkte det specifikt, men först när jag tagit mig ur det insåg jag att det var min mentalitet. Mm. Att liksom ta det in på en utbildning och sen skaffa ett jobb och ja, det du lyckas skaffa, det någon erbjuder dig eller så, det är ungefär dit du kan nå. Och det är på grund av de tankarna liksom, att så här, se problem i allt. För jag tror jag räknar alltid med, jag räknar alltid in problemen i en idé. För det är ändå, alltså du ska skapa någonting, det kommer, exakt. Det är garanti att det kommer ske lite. Men det är redan inräknat i idén du tänker. Så när det väl händer blir det inte som en så, du vet. För du säger, nu är jag på den fasen eller den delen av mitt skapande. Ja. Och då blir det automatiskt bara att du, och jag tror man behöver göra det när du startar någonting eller whatever, att försöka alltid ha med. Att det kommer inte 100% bli som du tänkt eller som du ville. Och du vet, var redo för det. Mm. Och var redo att jobba igenom det. Och det kanske kan vara den mest nyttigaste du går igenom. Liksom. Just de här, the struggles och vad det nu kan vara. Liksom. 100%. Ja. Det är utmaningar som ska överkommas. Det är inte ett tecken på att gör inte det här. Mm. Liksom. Fan vad fett. Okej, så allt det där du berättade om var i klubben Tensta Basket, eller hur? Precis. Mm. Okej, och då... Du berättade att ni körde, du hade lag som körde SM, coachade damlaget. Ja. Vad var liksom höjderna? Vad var höjdpunkterna alltså, från den tiden? Nej, men det var ju det, för dem var det inte vanligt alltså, att de gjorde det på det sättet. Liksom. Det var liksom flera år innan då hade varit. För att det har ju varit bra lag i Tensta tidigare. Det har ju funnits ändå en stark basketkultur där. Ja. Men då när jag kom så hade det dött lite. Mm. Och det är som att den generationen som jag var runt omkring inte visste om att det hade funnits i deras områden. Yeah. Så när jag kommer dit och förklarar för dem bara så här, ni vet att det var topplag här i området innan. Alltså bland de bästa i landet, de var här ute. Alltså, om man kollar Akropol långt bak och även Tensta när de hade sin period och körde jag för att de körde om SM-guld eller vad det kan vara för. Så då blev jag så här, det har ju funnits ett riktigt bra lag liksom. Och det var typ som att de var så här... Det kändes nästan som att de tänkte att man hittade på. Mm. Och då var jag så, okej, men jag förstår dem också. För det är inte som att de får se något lag spela SM. Eller de får se något lag där de får allmänt åka på. Till och med att det hade börjat försvinna. Liksom. De åkte inte på turneringar längre. De åkte inte utanför Stockholm. Mm. Så där kommer, du vet, då är det den tanken. Liksom. Okej, men då måste vi försöka få igång det här igen. Att de ändå får ta del av allt det andra som de andra lagen gör. För att också känna sig en del utav det. Så ja, du vet, då blev det så att anmäla dem och helt plötsligt så gick det ju ändå bra. Vissa ser, där du ser vissa ålderskullar där de ändå är duktiga liksom, där de till och med får lite av ett namn alltså inom basketen, där liksom andra klubbar och lag vet om, okej, men hon är duktig, ja men den här och de här spelarna, okej, ja men de lagen som man har hand om där, de är ganska duktiga och så ja, det blev typ lite en sån grej liksom. Härligt. Mötte du motstånd eller var det snarare att folk bara hade väntat på att någon ska ta tag i det och du fick medvind? Hur upplevde du den här? Nej, det är mycket motstånd. Alltså, det är mycket frågor. Alltså, det är många blir ju så här, men vad gör du där ute? Mm. Varför där? Mm. Och så liksom större klubbar känner så här, men kom till oss istället. Typ som att det är så här. Och, du vet, och då fick jag ju förklara för folk, det har ingenting med basket att göra. Jag är inte där ute för själva... Alltså,
sport, att jag är ett namn i sporten. Yeah. Jag är där för området. Mm. Det är därför jag är där. Alltså, om inte det var det hade jag inte coachat. Alltså, jag hade inte, det är inte så att det är så att jag brinner för det och ska liksom så här, fast jag tycker det är skitkul att coacha, men det handlar om att coacha där. Det handlar om att skapa de här grejerna där. Det är därför jag är där och skulle aldrig kunna gå någon annanstans. Så man har ju fått erbjudanden under åren från andra klubbar. Yeah. Det fick man ofta liksom. Alltså, men det var inget intresse. Det var inte ens att jag funderade. Liksom, för att det var inte det det handlade om. Liksom. Yeah. Hur kommer det sig att det här var så viktigt för dig? Just det här att lyfta det området. Jag uppväxt där. Jag såg hur det hade förändrats när jag kom dit. Jag känner typ så här. Alla är olika liksom, men för mig kände jag så här, jag kände ett ansvar typ att göra någonting för att jag kunde. Mm. Och man började inse liksom kort så här, fan, jag har ändå en röst som funkar här. Yeah. Det är någonting jag gör som ändå lyckas, alltså det händer ju någonting. Mm. Och då kände jag så här, men då är det ändå mitt ansvar att göra det liksom. Det kändes naturligt att göra det. Mm. Det var inte så att jag kände mig tvingad eller att någon sa fan, alltså det var... Och då när du börjar följa din magkänsla bara. Fan, det här är nice. Det här känns bra. Det här känns rätt. Och så följer du det bara. Och så bara märker du, okej, det börjar hända saker. Yeah. Och så. Och då var jag ju som sagt i en förening innan. Som kanske inte liksom tittade på det på det sättet jag gjorde. Jag hade en helt, liksom en mycket större vision i vad det handlade om för mig. För att för mig handlade det inte om det traditionella basketen. Yeah. Det traditionella är ju, du har lag. Och de anmäler sig och så betalar de en medlemsavgift och så är det personnummer och så är det in i ett system och så vidare. Det där för mig var det typ det minsta jag tittade på. Mm. Det jag tittade på var, okej, de här ska in i samhället. Okej, hur förberedda är de in dit? Okej, skolorna här i området. Okej, vad gör vi? Vad händer där? Yeah. Okej, föräldrar, hur ser det ut där? Okej, men hur kommer det sig att siffran är så låg på barn som är aktiva i föreningsliv i de här områdena? Mm. Hur kommer det sig att de liksom akademiskt ligger på den här nu? Alltså, det blir ett helt annat tänk. Men ändå kopplat till sporten. För du behöver ju ha ändå en punkt som de söker sig till. Där du kan förbereda dem för alla de här delarna. Mm. Så det är svårt att bara säga, men hej, kom hit, jag ska prata om livet mer. Liksom, exactly. De vill inte, men hej, kom hit och spela basket. Och sen så under tiden de spelar basket så... liksom riktar du, jobbar du med de frågorna och de delarna där. Och det behöver inte alltid vara liksom direkt. Det kan vara indirekt. Det kan vara, alltså, om du vill jobba med en person och kanske jobba med den inom ledarskap. Du kanske inte behöver säga till den bara, men du ska gå på den ledargrejen. Men du kanske säger till den, hej, kan du sköta den här uppgiften? Mm. Kan du ta hand om det här? Indirekt, men du vet inte om, men den jobbar med sitt ledarskap här nu. Yeah. Yeah. Du får ju den att lära sig ta ett eget ansvar och så vidare. Så mycket sånt där som man ändå gjort i föreningen. Jag har låtit de här ungdomarna liksom ta ägandeskap liksom av det här. Och på så sätt har man ändå skapat liksom och fostrat många liksom ledare. Yeah. Folk som liksom jobbat med sig själva. Och nu helt plötsligt liksom från att vara kanske superblyga och inte våga ta plats. Eller våga säga vad de känner och tycker. Till att ändå bli de där människorna. Och till att de nu i efterhand. Du ser liksom så här folk som... Vissa spelare du har haft sedan de var yngre, du ser dem nu, liksom, de liksom pluggar och utbildat sig och blivit, alltså verkligen så här, vissa är ledare inom vissa grejer och vissa där, och vissa, du vet, de har ändå liksom blivit, tagit plats. Maxat liksom. Sin potential. Liksom. Ja, max, exakt. Ja. Och det är det, det kommer ju ändå från att de någonstans i det varit i en plattform där man jobbat med dem på det sättet och utvecklat dem dit. Mm. Hade de inte varit det så kanske de hade varit de som inte trodde på sig själva och är kvar där i orten liksom. Det här är alltså, det är inte alla som klarar av det här. Nej. Och det är inte alla som har den kunskapen, till exempel det du pratar om, delegera lite uppgifter, smyga in lite ledarskap. Mm. Var kommer det här ifrån? Är det liksom någonting du har tänkt på? Är det någonting du har pluggat? Var kommer de här liksom färdigheterna ifrån? Det är såna här frågor man frågar sig själv också, du vet, mycket så här, hur kommer det sig att, men alltså jag tror typ att mycket är för att man har alltid varit, jag har varit ganska analytisk så där, jag är väldigt observant. Mm. Mycket så, min mamma var mycket på mig så att du ska alltid ha koll på din omgivning. Mm. Så se vad som händer runt omkring, så jag är så här, jag observerar mycket och tittar. Och jag typ ändå är intresserad, jag är nyfiken på att förstå mig på människor. Ja. Liksom aldrig varit dömande.
Inte varit den där mer nyfiken på så här, men vad är anledningen till att den här personen är där den är, och varför ser det ut så här? Så när man kommer och visar mig typ ett område, och det, jag är inte så här som åh fan, det är helt kaos där. Jag är mer nyfiken på okej, men varför är det kaos? Ja. Vi, alltså, och så börjar man märka när du börjar tänka på, när du börjar ställa den där frågan som varför, och så börjar du liksom djupdyka lite, så börjar du märka aha, okej, men då kanske det här och det här och det här behövs. Yeah. Och jag har ofta varit så liksom med saker sen jag var yngre, liksom att alltid försöka förstå varför. Yeah. Jag tror jag kanske var jobbig unge faktiskt. Säkert. Mycket så här, varför kan du förklara? Jag var nyfiken, jag ville förstå saker liksom, alltid så okej, men hur kommer det sig att det är så där? När du spelade själv i olika klubbar, du såg ju flera olika klubbar. Kollade du runt dig där och då liksom, vad funkar bra, vad funkar mindre bra från ledarskapshåll och sådär redan då, eller? Ja, alltså jag skulle säga det. Alltså jag skulle säga, du vet, någonstans i det blir den här typ, jag tror jag såg mycket när jag satt, alltså från bänken och från sidan och de delarna liksom, att det blev, för att du vet, det är ju svårt alltid, du vet, det, basket är så här. Du är värsta coachen från bänken och så fort och så fort du kommer in. Ja, alltså du är den som gör exakt det. Du gör exakt det du sa till dem och inte göra liksom och sådär. Men alltså jag skulle säga det. Alltså att jag har alltid försökt. Jag gillar typ att spela med underdogs. Jag, jag vill inte vara med de bästa. Jag vill hellre liksom sätta runt omkring liksom sämre spelare runt omkring mig. Så får vi dem och vinna. Yeah. Ja, alltid liksom. Och vart den som jag gillar det där. Ja, jag hör dig. Mm. Du är ingen Kevin Durant. Nej, jag är ingen Durant alltså. Jag ska inte... All kärlek till Durant. Han är bra. Han är bra. Man hoppar till bästa laget. Ja, alltså. Det kommer alltid hänga med. Jag ger den här säsongen. Alltså. Om inte det händer något den här säsongen. Alltså, om inte han är låg och säger. Då kommer jag börja bli kritisk. Ja, alltså. Det är verkligen. Ja. Okej, så från de här tiderna i Tensta. Mm. När började du fundera på att kanske starta en egen verksamhet? Ganska tidigt. Ganska tidigt, för att jag märkte liksom att när jag pratade om vissa grejer att det inte fanns ett intresse för de grejerna jag pratade om. Okay. För det jag ville. Från liksom ledningshåll eller från klubben? Ledningshåll, alltså jag skulle säga från föreningar i området Isar i allmänhet liksom, att det var inte så man pratade föreningsliv. Okej. Alltså det var väldigt gammeldags och traditionellt i hur föreningsliv bedrevs där. Så de här grejerna som jag pratade om är egentligen inte det traditionella sättet att tänka. Yeah. Om du tänker att du, för att folk är såhär, men alltså, de ska spela basket. Ah. Du pratar om allt annat. Ah. Du har inte ens pratat om basket. Det var snävt liksom, vad en förening ska göra, vad en förening tillför. Eller? Och det är där, och då märkte jag, alltså jag, för mig förstod jag, så okej, men det är något större man vill bygga. Och det enda sättet att komma dit är ju genom att starta något eget. Och jag tror att, du vet, man ville göra det, man visste inte helt hur man skulle ta, alltså, de stegen, så ska jag våga, alltså. Och då kommer jag ihåg, jag hade en, det var en som coachade herrlaget då, det sista säsongen då jag var där, då var det en som hade herrlaget och då hade jag damerna. Och då pratade vi. Då vi pratade ihop oss så där. Ganska mycket då var så här, ja, men att vi inte trivdes liksom i grejerna som hände och vad det nu kan vara. Och vi kände så här, fan, vi skulle vilja göra något eget och allt. Och då bestämde vi oss då för att okej, men vet du vad, vi startar någon egen förening. Vi har något eget. Och då tänkte vi så här, ja, men vi vill först inte liksom ha den här konkurrensen då i Tensta. Vi vill liksom, vi vill inte gå in där och skapa massa kaos där. Så då pratade vi med Sundbyberg då, Sundbyberg IK. Vi tänkte att de har ju ingen basketsektion. Så vi tänkte så här, men vi kan starta en basketsektion där. Men ändå jobba med de här grejerna som vi vill göra från Sundbyberg. I Sumpan finns det ju också mycket de områdena som det behövs liksom. Och så där. Och det var inte så uppskattat då. För att när vi var där i Tensta, det blir ju mycket så här, de här medlemmarna, de fäster ju sig till sina ledare. Ja, det var inte så uppskattat i Tensta. Ja, det var då, inte då förstår jag. Precis. Så då
Det är ju mycket så jag förklarade det. Jag kommer ihåg att jag förklarade det för dem också i ledningen där kanske ett och ett halvt år innan. Alltså vid där jag sa så här, en sak som jag tycker är lite synd är att de här medlemmarna, de har sitt förtroende för sina ledare men inte för klubben. Yeah. Så om ledaren försvinner så betyder det att medlemmarna också kommer försvinna. Och det ska inte vara så egentligen. Alltså när jag spelade i Blacke, jag hade flera olika tränare. Vi var fortfarande kvar i Blackeberg. Yeah. Därför att det var inte tränarna vi, alltså på det sättet liksom. Mm. Och det är det som hände där. Effekten av det blev ju så. För att nu dra någon som är hela den här identiteten av, det blev som en förening i en förening. Mm. Och då blev det så att alla liksom försvann och splittrades och ville folk följa med oss och du vet, och då där också blev det en sån här grej där vi var noga med så här, okej, men om ni ska med oss, då är det någonting eran familj och ni då har bestämt att göra. Det får inte se ut som att vi har rekryterat, för det är inte de det. Ja, ja. Och det, men ändå blir det så. Det spelar ingen roll, även om man säger nej, vi har inte rekryterat såklart, någon. Såklart. Så kommer det ändå bli den stämpeln liksom. Ja. Och det blev en sån. Det blev en stark stämpel liksom att men vi har dragit med oss medlemmar och gott. Och vi var såhär, nej, alltså vi kan inte ta med oss medlemmar till någonting vi inte har. Vi hade inte hallar, vi hade ingenting liksom. Så vad ska vi ta dem till? Det, ja. Men Sundbyberg IK då, det blev ganska mycket påhopp på dem. Så här, men hur kan ni ta in några som drar med sig en massa folk nu? Och alltså, den grejen då. Fan vad intressant alltså. Ja, det var speciella tider alltså. Men det slutade ju upp med då i alla fall att Sundbyberg IK backar ur. Mm. Från alltså basketen då. Okay. Som kände ju så här, jag tror det blev för mycket för dem. Bara, wow, vi var inte beredda på det här. För mycket backlash. Ja, och jag kände ju ändå så här, jag har stark fotfäste i Tensta. Och jag hade kontakt med allt som jag kände att jag behövde ha kontakt med. För att jag hade ju etablerat det här. Såklart. Jag hade ju jobbat stenhårt där i området. Så då var jag så här, nej men, det är här jag vill vara. Ja. Alltså jag vill inte gå någon annanstans. Så att då bestämde vi oss för att starta den där ute i Tensta. Och, så får det bli som det blir. Det får bli som det blir. Och vi börjar från, alltså vi börjar från bottom. Alltså vi hade inte ens liksom hallar. Vi hade träningar ute. Och då träffade jag alltså en ambulerande personal då, som jobbar för idrottsförvaltningen. De är de som liksom stänger hallar och kontrollerar. Och han har ju känt sen tidigare. Och då så såg han oss träna och så pratade jag med han och bara, vi har inga halvtider än. Alltså vi väntar fortfarande på det här. Och då hade han pratat, tror jag, med, han kanske hade gått och pratat med chefen där och bara, men jag såg dem ute, har inte de halvtider än? Mm. Och då tog de hela vår grej på allvar då. Yeah. Och så gick vi in och då fick vi liksom skolsalar och började där. Och vi fick liksom inte anmäla oss till seriespel det första året. Mm. Men ändå lyckades vi hålla kvar våra medlemmar för att vi gjorde liksom annat. Vi höll på med så mycket annat än basket. Yeah. De hade liksom en träning i veckan i boxningssal där de körde lite liksom fys. Vi startade tjej- och killforum. Alltså det var så mycket andra grejer som hände. Yeah. Så att de var ändå kvar och stannade liksom. Vilket år var det här som det startade? Det är slutet på 2016. Okay. Det etablerades 2017. 2017 kan man säga, då började liksom. Yeah. Men slutet på då började vi liksom med pappers och hit och in i system och allt det, den grejen. Så 2017 brukar jag säga, då startade vi. Ja, yeah. Så ni gjorde ett försök där i Sundbyberg, det blev inte som planerat. Nej. Och är det då VGB ni startade i Tensta? Precis. Okay. Då blev det liksom eget organisationsnummer och eget, alltså allting liksom, att vi började då från att liksom gå till banken och starta upp, alltså hela den processen liksom. Mm. Fixa med stadgar och fixa med det här och det, allt. Och om vi tar en liten dragning på det där, det praktiska, vad krävs för att starta en idrottsförening? Alltså det är en del liksom, alltså ändå någonstans, men du behöver stadgar, du behöver en styrelse. Och vad är stadgar för de som inte vet vad det är? Stadgar är typ som ett, ska man säga, som ett regelverk typ för vad eran förening liksom representerar och vad den är. Det är som eran liksom bibel, vill jag säga. Så konstitutionen. Konstitutionen, alltså det är den grejen ni behöver, när man har liksom, när man skriver allting, liksom hur föreningen fungerar, vad för regler som finns i det, vad gäller när en spelare vill sluta eller börja, vad gäller i själva styrelsen och alla regler, allting. Och det här är ju någonting som styrelsen då liksom tittar på och gemensamt bestämmer sig, det här är de stadgarna vi följer. Och då blir det här regelverket för hur föreningen styrs och fungerar liksom. Mm.
Så det är första grundbulten. Och det är den viktigaste delen liksom, egentligen. Så stadgarna, du nämnde banken. Måste man ha visst kapital att investera till att börja med? Eller? Nej, det behöver man inte. Men du behöver ha en bank för att det är där liksom bidragen och sånt kommer in. Ja. Så då måste man liksom gå och starta ett föreningskonto. Ska man ha på. Precis. Och måste man vara x antal människor för att ha en styrelse? Eller? Ja, alltså det är 3 stycken. Va? Det är en ordförande, det är en kassör och det är en sekreterare. Okej. Okay. Mm. Är det något mer än det man måste ha innan man kan komma igång med en förening? Nej, man söker ju då. Man måste ju gå och söka liksom organisationsnummer. Mm. Skatteverket, så att man blir det. Så får man ju välja vad för typ av förening man vill vara. Det finns ju liksom olika liksom ideell. Eller om du ska vara en ekonomisk. Eller whatever. Det finns ju massa anledningar vad man ska göra. Okej, okay, så det liknar väldigt mycket att starta ett aktiebolag liksom. Typ, ja. Det är ganska likt. All right. Okej, okay, så 2016-2017 årsskiftet där började det. Mm. Namnet VGB står för? I början så stod det för Vision Generation Basket. Ja. Och nu har vi ändrat det till boll. Mm. För att vi ska in i fler sporter liksom. Så all right. Var kom det här namnet ifrån? Alltså han som jag startade det med och vi satt och det har varit mycket liksom snack och framåt hur det skulle vara, vad var det, du vet, och då tror jag det var att han nämnde, han sa typ så, men vision, och sen så, vad gör vi, det är en vision för den nya generationen och vår metod i basket liksom. Mm. Så det blev ju typ den grejen, så här, vi behövde liksom punkta ner vad det är vi gör, vad är det vi håller på med, och det är ju det vi hade, det är så det började, det var en vision för den nya generationen och genom liksom basket. Så. Det är bra namn. Ja, så det finns ju ändå en riktig mening med namnet. Det är inte bara något liksom. Det är inte taget ur luften bara. Nej, precis. Vi slänger ihop några nice ord. Precis. Okej, fett. Okej, så hur, första året blev det ingen seriespel alltså? Nej. Och du nämnde att ni fokuserade på ganska många olika saker. Mm. Vad var tanken från början? Vad tänkte du liksom? Kill och tjejforum, boxning. Tänkte du, jag vill ha de här olika inslagen, eller råkade det bara bli så med det ni hade att jobba med? Alltså det blev de inslagen då, i och med att liksom vi med boxningen, så var det att vi hade en som hjälpte oss ganska mycket då, som har hand om Tensta boxningsklubb då. Ja. Grym kille, och hjälpte oss med liksom, och då så sa vi liksom, så här, fan, kan inte vi ha träning där en gång i veckan, köra lite fys liksom, lite rörelse, kanske de får testa på boxning och sånt där. För att vi var redan inne på sånt då tidigt. Alltså vår ambition ganska tidigt var typ så här, om att på något sätt kunna bli en multiidrottförening. Yeah. Så det var ju den ambitionen redan från start. Liksom att ändå hålla på med mer än bara basket. Yeah. Liksom och då blev det ju. Det var ju, så det var naturligt i det onaturliga typ. Så, yeah. Mm. All right. Så du började lite på det innan jag avbröt och jag frågade om det praktiska. Första året, hur såg det ut? Ja, alltså då var det ju bara liksom att försöka först och främst motivera de här. För att du vet, det slutade ju upp med att några lag gick över. Mm. Då var det flickor. Från Tensta, det vill säga. Exakt, exakt. Mm. Och då var det ju flickor 04, jag tror flickor 06, och pojkar 02. Flickor 01, va? Så det var typ de, några grupper. Och det var liksom, det fanns ingenting att säga där. De hade låst sig. Liksom vi var noga med så här, alltså är ni säkra? Liksom, det finns ju lag, men de var säkra på att de ville vara där. Men ändå så är det så här, liksom, okej, ni ska inte få spela match en säsong. Är ni redo för det? Mm. Okej, men då anmälde vi oss i några turneringar liksom, som fanns. Som fick de åka på turneringar. För det fick man göra. Yeah. Och sen så var det bara egentligen fokus på att träna och förbereda sig liksom så här. Och sen så anmälde ju vi dem sen till slutspel. Lions kunde man anmäla till. Nice. Och då var de ju ändå redo, så när de försökte och körde Lions, då körde de över alla lag liksom. Men det var ju för att de hade tränat ganska mycket. De förstod ju inte att träningen de hade gjort hade gett resultat liksom, förrän de gick in sen när de kom. Så att Det låter som något så här från typ Rocky. Ja, precis. Du vet, när han är ute och tränar i naturen. Ni är ute och kör på basketplaner ute. Lite boxning.
Ja, det var exakt den alltså. Tungt. Ja, och det är inte som att de fattar, för de kör inte så mycket matcher mot lag eller någonting, men ja, då märker man ju inte förrän man testas liksom. Precis. Fan vad roligt. Mm. Det låter som att ni ändå var ganska många då redan första året. Jo, det blev det. Det blev ganska många. Ungefär hur många? Jag skulle säga kanske 50. 50 pers. Nej, men kanske 60 personer kanske. Mm, där någonstans, mellan 50-60. En del att hålla reda på också. Ja, faktiskt ganska direkt. För, alltså, vår målsättning var ju inte att börja så. Mm. Vi tänkte ju börja om från. Ja. Men så kom ju några med. Och ja, då blev det så här, okej, ja, men då får vi försöka liksom bygga därifrån. Liksom. Hur många var ni som jobbade med det här? Det var bara jag och den andra killen då. All right. Mm. Och ni jobbade med det här på heltid eller? Nej, alltså det var ideellt. Mm. Mm. Men hur mycket tid behövde ni lägga ner på det? Mycket tid. Ja, alltså jag, typ heltid eller? Ja, alltså jag var där. Jag var den som var igång mest liksom. Och då var jag där, jag var varje dag skulle jag säga. Jävlar. Ja. På något sätt liksom var det någonting varje dag. Och det blir ju så för att du har coachade flera grupper och så får du gå dit och så vill du försöka etablera vissa kontakter och möten och hit och dit. Så det var väldigt mycket. Det låter som att det var ett krävande år. Ja. Definitivt. Alltså det var krävande år. Alltså flera år. För att du vet, åren efter. Alltså för det man alltid försökte ju var att pusha och liksom skapa bättre förutsättningar och vad det nu kan vara. Och det som händer är att under tiden då vi startar det här så växer vi mer. Ja. Alltså det kommer ju in intressen. Ja. Och nu blir det så här, okej, det har gått. Och vi har inte en serie vi kan använda, men det är folk som söker sig till oss. Liksom. Mm. Och då är det för att vi lyckades boka hallen liksom under loven. Och vi tänkte lite annorlunda i hur vi gör våra lovaktiviteter. Ja. Och du vet, det var allmänt en viss aura vi försökte skapa, en viss gemenskap. Och många känner ju av det här. Så fort de kommer in i hallen så känner man ju så här, men det här är lite annorlunda. Det är en unik känsla här. Och det här är något jag känt från alla. Liksom alla basketmänniskor som kommer in i hallen när vi har aktiviteter igång känner någonting. Liksom, så här, wow, vad är det här för någonting? Yeah. Och det är ändå något för att vi, och det är vi glada för. Vi är stolta över det, för det är ändå något vi känt att vi ville representera. Vi ville ju förmedla den känslan. Yeah. Att du kommer in och att du känner en samhörighet och en gemenskap och typ så att du, att någonstans i det är bara att du kan bara komma in och sätta dig och det är inte konstigt. Liksom. Mm. Vill du spela? Ja, men spela. Vill du sitta och plugga? Ja, men gör det. Vill du bara hänga? Mm. Vill du lyssna på lite skön musik? Alltså whatever liksom, men och sen så bara medan så är det ändå ordentliga träningar och det är folk som bryr sig och du kan komma och prata om allt och ja, så det är verkligen speciell energi och speciell. Härligt. Aura där, ja. Hur många lag är det idag? Eller vänta, vi börjar så här kanske. Vad kör ni för idrotter idag? Alltså nu i år är ju då vi första gången liksom börjat nu etablera andra sporter. Så vi har gått in i fotbollsförbundet, vi har gått in i simförbundet och vi ska starta en ny träningsform som heter atletisk träning. Så det är där man jobbar bara med motoriken och liksom gymnastik liknande och bara för att få in som ett komplement. Man önskar att man hade haft det när man körde som 100, basket. 100%. När vi lirade, alltså coacherna visste ingenting annat än så här, några basketövningar och någon setplay typ så. Och det var det man gjorde. Mm. Det är så mycket man borde ha gjort med fys och allt möjligt. Ja. Och där märker man ju av att vissa länder, alltså så här Balkan, de låg långt före. Mm. Det märkte man ju av så fort det kom någon från något annat liksom europeiskt. Då var det Gud förbjuda att man ska möta ett internationellt lag. Det var ju alltid det man märkte av, att de fysiskt låg före och de kunde röra sig på ett annat sätt. Och även liksom deras största spelare rörde sig. Ja. Jag spelade med en snubbe från Litauen. Mm. Det här var liksom efter att man lagt ner seriöst spel och spelade i, jag tror det var Harlem Grasshoppers som var så här, ett gubblag som tillhörde Blackberry Basket. Och så var det en snubbe från Litauen, Mindaugas heter han, som började lira med oss. Mm. Alltså, han är antagligen den bästa spelaren jag någonsin spelat med. Mm. Det var verkligen så här, han kunde göra allt. Mm. Han var kanske 1,90, kunde dunka med liksom två
en studs, två fötter, inga problem. Sköt bra defense. Ja, liksom hur grym som helst. Mm. Jag frågade honom, jag bara fan, han hade kommit till Stockholm för att plugga, så han liksom hade lirat basket där hemma och nu ville bara latcha och hålla igång medan han pluggade. Och jag frågade honom, vad körde du på för nivå där borta? Han bara, division 4. Ja. Bara, division 4? Han bara, i min stad. Jag bara, vad fan? Jag är på att svimma. Jag bara, division 4 i din stad? Ja. Skojar du med? Du är den bästa spelaren jag har spelat med i det här landet. Helt otroligt. Ja, ja. Men det är en annan... Det märker man av. Ja. Jag var med tjejerna nu, vi var i Lettland på turnering då, som vi blev inbjudna till, och ja, det var samma sak där. Alltså det var tjejer som var 14-15 och var över 1,90 och liksom rörliga och alltså det är ju någonting. De är ju före. De är före bara med. Det är just det där med basics liksom. Veta hur man rör sig. Exakt. Det märker man ju, de som kommer från riktiga basketnationer, att grunderna sitter. Mm. Det är ingen som gör saker fel här och var, utan man har gjort drills 1000 gånger om för att röra sig på rätt sätt. Precis. Okej, okay, men just det, så du nämnde, nu är det fotboll, vad sa du mer? Basket, simning och atletisk träning, och målsättningen är ju så här, för att där ute det är svårt för föräldrar och liksom ha sina barn i fler sporter, kostar mycket tiden av att liksom ta runt dem, och okay, de ska spela just fotboll, det. Så då tänkte vi så här, bygga en modell där de ska kunna spela flera sporter samtidigt i en och samma förening. I samma område liksom. Exakt, och betala en avgift. Ja. Alltså så att det inte ska vara... Fan vad fett. Mm. Så får man liksom testa på olika grejer utan att det kostar sjukan. Precis. Och det är ju det, för vad är målsättningen i slutändan? Aha. Det är ju att få fler aktiva där. Ja. Så lyckas du få fler aktiva, ja, då har du ju då, oavsett, så blir det en win-win. Det kommer ändå generera liksom på andra sätt liksom, så här. Så det är så vi tänker. Ökar vi siffran så Hur många medlemmar har ni idag? Och vi brukar säga så här, aktiva, passiva. Så vi skulle säga så här, vi har runt 450 kanske, och kanske 150 passiva. Ja. Så runt 600 kanske. Det är väl ändå en ganska stor förening då? Det är stort. Jag minns inte liksom Blackberry Basket, det måste ha varit fler, men det var ju den största i den trakten. Mm. Men typ så här, Alvik, de klubbarna, jag kan tänka mig att de är mindre än så, eller? Så jag vet inte, jag tror mig, nu har jag inte koll på siffror, men det är väl alltså, för vi har ganska mycket, vi har ju skolverksamheter och sådär, så då har vi jättemånga liksom därifrån då, som är liksom del av föreningen och sådär. Yeah. Så det är väl det. Så nu håller vi nu på att liksom ge den här faktiska siffran på vad det är. Men det är där någonstans runt 400-450 som varit. Och sen så har vi många passiva. Men passiva menar jag, det är de som liksom kom fram och tillbaka och aktiva och lite i andra håll, spontanidrottar, drop-in grejer. Liksom de kanske inte nödvändigtvis spelar i lag. Yeah. De är ändå en del av föreningen på andra sätt, liksom coacher och hit och andra. Så att vi har ganska många. All right. Och hur många är ni som jobbar med det här nu då? Det är, nu i år har vi ganska många ansvarsområden som kommer fyllas ut. Så att det kommer nog vara kanske 10-tal olika ansvarsområden, och då är det för att vi har fördelat det lite, liksom att det ska vara någon har hand om lågstadiet och så har någon hand om alltså så här, själva liksom på golvet av så att det funkar som det ska, och någon som har hand om ledarna för dem, så liksom som säkerställer att vi säkerställer då att de har rätt kompetens. Då kanske den bedömer, men vi kanske måste boka in den här utbildningen, kanske så. Och då har vi gjort så, fördelat det i lågstadiet, mellanstadiet, högstadiet och sådär. Men vi har ingen anställd just nu på föreningen. Okej. Okay. Ingen. Det är fortfarande liksom kärnan som kör det ideella arbetet. Precis. Med 400-600 pers. Det är mycket. Men alltså nu, vi är väl dit vi ändå vi satsar mot. Vi är snart där det är nästa steg liksom att ta in. Men då är det också liksom så här, Vem vill ta på sig den grejen? Det är mycket jobb och mycket ansvar såklart. Så att vi är väl snart där.
alla fall. Okej. De här åren, nu hoppade jag lite grann från där ni började 2017 till idag. Mm. Under de här åren, vad har du lärt dig? Vad har du börjat förändra? Vad har överraskat dig? Alltså man har lärt sig jättemycket. Alltså jättemycket. För du har ju gått igenom mycket. Det är inte lätt. Nej. Alltså just där också. Du har inte varit super uppskattat direkt heller. Det är mycket det där. Det är mycket konkurrens mellan föreningar i områdena. Det är mycket liksom att det blir mentaliteten av att man liksom trampar på varandra och mycket sånt där. Och tyvärr så är förbund och idrottsförvaltning och alla möjliga. Du vet, de är också liksom bilden av området är ju det där att det är konflikt och det finns ingen riktig gemenskap där och sådär. Så då har man fått liksom jobba sig runt de grejerna liksom. Så det blev typ lite att vi backade ifrån allting och gjorde våran egen grej och inte syntes och hörde så mycket. Det är typ nu vi börjat bli aktiva ordentligt på social media och synas. Yeah. Det är nu jag pratar lite mer om det. Ingen visste förut. Så det var bara så här, ja, men vad är det för något typ? Och jag brukar säga det, går jag in i hallen skulle inte någon, alltså om någon hade varit där nu så kommer in random och bara frågat så, men vem är det som driver den här grejen? Jag tror den sista de hade pekat på är mig liksom. För att jag inte, alltså jag är prestigelös i hur jag drivit hela grejen liksom. Jag har inte känt behovet av att vara, synas, höras mycket och allt. Det jag känt, jag vill att det är de yngre, att det är de som ska driva det. Det är de som ska synas, det är de man ska titta och tänka på och sådär och... Så det är det, men det har varit alltså jag har lärt mig mycket av så här att där ute behöver du ha lite mer ansvarsområden. Yeah. Än kanske i andra, för att jag kan tänka mig så här, om man kollar i andra områden så kommer det säkert många fler föräldrar där som har en föreningsbakgrund. Ja. Yeah. Alltså att de föräldrarna, de vet liksom vad en förening är för något. De körde själv i en förening innan och så vidare. Medan i våra områden så skulle jag säga att majoriteten av föräldrarna inte kommer från en föreningsbakgrund. Yeah. De har aldrig liksom idrottat eller något på det där sättet innan liksom i formen av hur det ser ut då i Sverige, alltså föreningsliv. Yeah. Och då krävs det ju mycket mer jobb från vår sida. Med tanke på att föräldrarna inte kanske har den kunskapen på det sättet liksom. Yeah. Kanske kring så hur det verkligen funkar. Så vi kanske inte kan bedriva vår förening på samma sätt som de kan mycket närmare oss. Och det brukar man ju se. Det finns så här föreningar som kanske Spånga basket kanske, som är inte så långt ifrån oss. Men det är ju helt andra världar. Yeah. I vad de har för typ av liksom medlemmar. Och den föreningsbakgrunden som de medlemmarna då, alltså föräldrar och sånt har kontra oss då. Yeah. Så att vi måste, det har lärt mig mycket, så här, mycket mer med så här, kunskap och jobba där. Alltså att vi breddar den delen. Du vet att det är där det brister mest. Liksom, om man kollar i Järvaområdet, det är kunskapen kring föreningsliv bland liksom, medlemmar och medlemmars föräldrar och sånt där. Och jobbar man med sånt så tror jag det kommer bli mycket bättre. Liksom, och det är väl det vi vill försöka göra. Hur kan man göra det då? Alltså genom nu har vi tillsatt en som ska vara föräldraansvarig. Så hennes roll kommer ju vara den där. Liksom att hon ska bli länken mellan föreningsliv och föräldrar. Mm. Och kunskap. Och sen så typ så ska vi satsa mycket på att försöka ha någonting för föräldrar. Som gör så att de närmar sig föreningen och sina barn. Yeah. Och med och sina barn är så här. Att de behöver kanske förstå sina barns verklighet mycket mer. Yeah. För det gör de inte helt. Våra föräldrar är de här plugga, du ska bli doktor, du ska bli det här. Du ska bli, men det är inte som att du får fråga liksom, hur mår du? Yeah. Trivs du i din klass? Och alla de andra faktorerna, liksom, hur var din träning idag? Liksom, så här, ja, men hur känns det bra? Trivs du i ditt lag? Alltså, det är inte det. Du vet, och då sporten, träningen där för föräldrar är sandlådan. Liksom du är där och leker lite bara. Liksom, yeah. Jag har dig där nu för jag vill inte att du ska bli kriminell typ. Så du spelar lite basket, då behöver du inte gå in i annat. Mm. Lite den mentaliteten. Och sen så bara, men du ska plugga bara. Och sen ska du bli en advokat eller läkare eller whatever. Men
det är ju andra faktorer som gör så att du uppnår de här grejerna som de inte tänker på, liksom, som basketen gav oss. Liksom. Och det basket gav oss ändå är det som gjort så att vi har lättare kanske för att gå på en intervju idag. Yeah. Eller kunna arbeta på en arbetsplats. Mm. Det är ju därifrån. Jag kommer inte säga att det var skolbänken som gjorde så att jag är bra på jobbet idag. Mm. Mm. Det är ju mer de upplevelserna jag hade med sporten och vännerna och andra där som har gjort så att jag vet hur jag ska ta mig an vissa uppgifter. Eller, yeah. Och det är där då, den kunskapen behöver man bygga ut i de områdena så att föräldrarna förstår det. Mm. Och då kanske de blir mycket mer öppna och mycket mer liksom positiva till det här med föreningslivet och mer engagerade. Liksom. Yeah, yeah. Jag brukar alltid försöka ge exemplet där jag är så här, när ni pushar era barn och bara pratar om plugg liksom direkt då, så är det så här, okej, när de är klara med sitt plugg, är de klara då? Har de fått jobb då? Och du vet, jag hade den frågan då, då sa de nej. Jag sa okej. Men nu då, vad är det de ska göra? Hur får man ett jobb? Okej, man söker det, säger de. Okej, men vad är det klart det? Har du fått det? Nej, de går på en intervju. Okej. Är de enda som söker det jobbet på den intervjun? Nej, det är flera. Okej. Varför ska de välja ert barn då? Mm. Av alla som går dit, varför ska ditt barn välja? Då kommer de andra faktorerna in. För de kommer fråga dig, vem är du? Varför ska vi välja dig? Mm. Och så vidare och så vidare. Om inte du vet hur du ska ta de dialogerna och du står där och du... och sen så kanske inte du... Språket brister lite hos dig. För att du har varit i den här bubblan där det inte är coolt att prata svenska och kunna språket ordentligt. Och nu ska du till en intervju och inte vet hur du presenterar dig själv. Ja. Ja, då. Det är inte som att... Alltså, och det är de här faktorerna man vill ändå försöka få dem att förstå. Liksom. Fan vad bra. Mm. Fan vad bra. Det är en sak som jag... tänkt på i många år. Mm. Speciellt det här med språket. Att det inte är coolt att prata svenska på ett korrekt sätt. Mm. Det är det mest destruktiva man kan intala sig själv och sina vänner. 100%. Ja. Alltså du vill inte gå till den där intervjun och bara det är kört liksom. Ja. Och då kan man inte klaga eller droppa de här grejerna, men vi får inte jobb eller svårt för oss. Liksom. Så så att, och det stämmer. Vi alla vet det är svårare. Mm. Men alltså man måste ändå ge sig själv också de bästa liksom förutsättningarna för det. Absolut. Och där, och språket är ju en sån del. Jag brukar alltid säga det finns ingenting som egentligen rättfärdigar att du inte pratar språket bra när du är född här. Yeah. Alltså det finns inget. Det är att du själv då kanske, och det, jag förstår miljön, man är ju bubblan och allting, men att man ska inte rättfärdiga det på det sättet. Alltså nej, det är inte bra. Alltså det är inte okej. Att vi hamnat där liksom. Så här, vi måste ge varandra det här att du ska kunna språket. Men så kan vi ha kvar våran grej. Alltså det är inte som att det försvinner. När vi grabbarna och vi pratar, då drar vi fram det. Men alltså, ändå kunna det för... Ja, men den färdigheten måste liksom slipas. Mm. Jag har i samtal med folk har jag liksom pratat om det här med rasism i Sverige. Mm. Och min uppfattning av Sverige är att liksom, vad ska man säga, majoritetssamhället Sverige är att det är inte så rasistiskt, men man är allergisk mot orten. Ja. Det är min uppfattning. Jag har jättemånga vänner av alla möjliga liksom, etniciteter som klarar sig galant. Mm. Och det som är gemensamt, de bemästrar språket, de liksom droppar inte slang i en intervju och sådana där saker. Och jag vet inte, du kan korrigera mig om du har en annan uppfattning, men det är min uppfattning att folk generellt inte bryr sig så mycket om hudfärg i Sverige, eller i alla fall inte i Stockholm. Nu har jag bott det mesta av mitt liv här i Stockholm, men pratar man som att man kommer från orten, då är folk allergiska. Ja, då är det kört, alltså, och det stämmer, alltså, jag håller med dig i den, alltså, att det är liksom, kan du, alltså, bemästrar du språket och du har... Då ofta så klarar du dig. Alltså ofta så det är så faktiskt. Men är det så att du inte och du har svårt att det blir det så. Och det är för att de är så anti de grejerna. För det är därför jag har förstått det här ibland när vissa till exempel där det kanske står att de är från ett visst område. Mm-hmm. Att vissa automatiskt. För att de förknippar ju med det där. Då tänker de, okej, men det är säkert någon som inte bemästrar hit. Så det är den delen då, den här fördomsfulla som finns där. Mm. Som de kanske måste jobba bort. För att det betyder inte, bara för att jag är därifrån betyder inte att... Exakt. För jag är uppväxt där. Jag är ju därifrån, majoriteten. Exakt. Men ändå så,
Så att, så det är där. Men jag håller med dig. Alltså, men det kräver någonting av en. Mm. Det, för det enkla att göra är att kopiera sin omgivning. Mm. Och liksom tro att det är fine. Och speciellt när man är ung och tycker att liksom det här med att vara cool är viktigt. Mm. Och om ens miljö säger det är inte coolt att snacka ren svenska. Mm. Det coola är att vara lite gangster eller whatever. Mm. Då är det ju det man liksom liknar efter. Mm. Och det är så jävla destruktivt. Mm. Och därför digger jag verkligen det du gör här med den här föreningen. För att folk behöver höra det. Mm. Att ja, vi har vår kultur. Vi har vår liksom mode här i orten. Det är skitbra. Men det här andra finns också. Exakt. Och om du inte bara vill vara fast i den här bubblan hela livet så måste du kunna bemästra det här andra också. Mm. Det är superviktigt. Alltså jag ser det alltid till dem liksom där ute att ibland så ser ni inte hur ni själva skadar varandra. Exakt. För de förknippar bara de här skadorna de gör med varandra, det fysiska liksom som händer. Men inte det här liksom det andra, liksom det här med att tillåta, alltså att liksom få någon att känna sig dålig för att den pratar bra svenska. Mm. Eller liksom så här. Och inte du vet, och det är inte bara liksom språket. Det kan till och med vara, ibland så är det inte heller så coolt och uppskattat där att du typ tränar mycket, att du vill bli bra i basket. Det är så här, vadå, tror du ska till NBA eller? Alltså, ibland så är det så, det är så negativ liksom energi på det sättet. Yeah. Alltså, så att, och då fastnar man, för att bara fastna i den där bubblan när det finns så mycket mer. Och det är den grejen av att lyfta upp och få dem att fatta. Nej. Alltså, det är inte så mycket som krävs. Jag lovar dig. Du behöver bara bemästra det här, bli insatt i det här, kunna det här. Mm. Och sen liksom så här, jobba med dig själv och upp huvudet högt. Mm. Och du kan gå in och få precis vad du vill. Liksom. Mm. Och det här är verkligen inte unikt för liksom Tensta, Rinkeby, de områdena. Det vi pratade om innan, att jag hade den mentaliteten när jag bodde i Vällingby. Jag tog det nästan som en förolämpning att någon kallar mig svensk. Mm. Den här mentaliteten finns i så gott som alla orter. Och även liksom svenska orter, säg Ekerö, har sin variant av det här. Mm. Alla har ju sina bubblor. Mm. Sen är deras inte liksom slang som kommer ställa till med andra typer av problem. Men alla orter har sin liksom sin bubbla som man kan fastna i. Små städer där man liksom fastnar i och så är man där i hela livet fast man inte vill och sådana där saker. Mm. Okej, fan vad bra. Fan vad bra. Ni gör mycket bra saker där. Mm. Jag minns inte var vi var innan vi kom in på det här med slang. Men det drar igång en massa olika verksamheter nu. Ja, alltså det är det. Massa verksamheter och för mig så försöker få in de här yngre i föreningen att de ska ta ansvar och de ska börja ta över liksom. Så här, för att jag känner att jag är inte den som känner det här behovet av att jag behöver vara den som håller i allt. Yeah. Jag vill att de ska ta ägandeskap så det lever vidare. Yeah. Och jag tror många föreningar där ute, det är därför det inte funkar i längden. För att du ser the old dogs, de är där för evigt. Så jag tills det går ner i skeppet. Liksom. Inga namn nämnda. och då är jag så här, för mig har jag redan nu börjat kolla över. Så okay, men vilka är de som ska ta de här nästa? Jag kan vara den som sköter det organisatoriska. Ah. Vem sköter basketsektionen? Alltså det ska vara de där i området som gör det. Och då känner jag så att man har lyckats. Och då kan man börja gå in sen och titta på andra delar. Vad är nästa steg i föreningen? Hur vill vi liksom göra annat? Men att de sköter just det där liksom. Så det är väl det. Och det har ju hänt mycket alltså under åren nu. Du vet, det tog mig många år liksom att komma till den här punkten idag. Där folk verkligen tror på så här. Ja, men alltså jag behöver inte gå någonstans för att bli duktig. Yeah. Liksom till att andra spelare från andra klubbar tänker sig, ja men jo, dit ska man gå om man vill bli duktig. Yeah. Liksom vi har haft spelare nu som kommer från de liksom lite välbärgade klubbarna, om man säger så, liksom lite välbärgade, som kommer över till oss. Det var några som kom och provtränade med oss som kom från Uppsala. Mm. Alltså då börjar det ändå så här bli att okej, och det är ju både liksom, det finns det positiva och det negativa i det. Det får inte bli, för det kan bli också the narrative av att vi
drar och rekryterar. Det är liksom, folk ska inte behöva åka så där långt och så vidare. Men ändå kul att man inte tittar ner på området längre. Ja. På det sättet. Att man inte tittar på Tensta som säger fan, omöjligt att jag går dit. Mm. Utan nej, men shit, alltså, det är värt att gå dit om man vill bli bättre. Liksom, så här. Och nu har vi ändå så här, vi har spelare som bor i Årsta, Skarpnäck, Älvsjö, liksom så här, Sollentuna, alltså olika ställen. Liksom, yeah. Och kom från Bålsta, liksom, som åker till oss. Häftigt. För att de känner, så det, och då har man, då har ändå effekten vi pratade om, då, det har ändå funkat. Liksom. Yeah. Och vi hade ju ett lag, tjejer nu nyligen, födda 2008. Som de var få tjejer, liksom 6 styckna, och de var liksom utspridda då lite i olika lag och så där, för att det fanns ingen riktig lag i deras ålderskull för dem då som man körde, så då har de fått köra lite med äldre och blandat, men sen så märkte jag av på dem liksom, de har haft super mycket ambition de här tjejerna. Mm. Så jag kände fan, vi slår ihop dem och vi gör ett lag utav dem trots att de är 6 pers. Yeah. Och så kör vi. Och vi märkte direkt, så det var en försäsongsturnering vi hade då. Det var första steget, liksom förra säsongen. Första gången de kör i sin liksom ålderskull mot liksom bättre lag och topp. Och så vinner de den försäsongsturneringen, Blacke Cupen. Och sen så går säsongen igång och de liksom, man märker shit, de är riktigt duktiga. Mm. Så lyckas de ta sig till Final Four i SM. Jävlar. Och vinner SM-brons. På 6 pers? Alltså vi lånade in 3. Okay. Det, under säsongens gång så lånade vi in 309 som var yngre då. Shit. Och de här tre, historien med de här 309 som var yngre, uh-huh, är att, vet, 2 av dem, deras modersklubb är VGB. De har spelat basket i 1 yeah år. Yeah. Och de är spelare som har kört ute liksom, i området uh-huh där de bor. Och nu kommer de in till oss. Och då kommer de från, liksom, från Rinkeby och varit lite i en annan förening uh-huh där det inte är lika öppet som det är hos oss, liksom, med så här, det är blandat, alltså vi killar och tjejer tränar ihop och så vidare. De kom från liksom helt andra bakgrunder, och då när de kom in så har de alltid varit liksom lite blyga och hållit sig tillbaka och, yeah, och sen så nu helt plötsligt, så liksom sakta men säkert i den här processen, så får de här 3 yngre tjejerna möjligheten att åka runt, mm, liksom SN då, i olika städer, vi var i Norrköping, Malmö och så vidare, och sen de här 6 tjejerna då lyckas liksom bara dra sitt lag till en Final Four och så vinna SM-brons. Fan vad coolt. Och du vet, när man pratar så här, referenser som behövs, för att de här behöver ju, de behöver mm något där man kan säga så här, men jo, det går att uppnå det här, liksom titta på dem där. Yeah. För de här tjejerna är från orten. Yeah. De har aldrig kört basket någon annanstans. De är från orten liksom. De är därifrån. De här andra i området kommer kunna se de här gå runt i det området. Yeah. Men de här tjejerna har tränat och tagit sig till den där nivån. Yeah. Och nu helt plötsligt börjar massa andra spelare vilja ansluta sig till dem. Mm. Och det är det jag ville uppnå då sen 2011 då jag började. Liksom att yeah säga nej, man behöver inte kolla ner på sig själv för att man är här. Utan nej, du vet, och jag har alltid försökt ge dem de bästa förutsättningarna. Mm. I vårat förråd har jag tryckt in material. Yeah. Tryckt in allt de behöver. Det finns allt där. Jag har liksom sett till så att de alltid ska ha tillgång till att gå till hallen. Yeah. Sånt som inte vi fick när vi var yngre. Mm. Vi kunde inte gå till hallen varje dag kanske. Så jag kommer ihåg att vi smet in kanske. Man tog en bakdörr. Alltså, vi gjorde ju alltså... När man kom in i en hall som var tom. Ja. Alltså det var så att man hade dött och kommit till paradiset. Ja. För det var så ovanligt. Var att man kan bara gå in och skjuta lite liksom. Ja. Och det var den bästa känslan. Och de har ju fått den möjligheten. De kan träna 7 dagar i veckan om de vill. För att jag alltid ser till så att det finns hall, det finns saker, det finns material då för dem att använda. Och jag så gör inte det krångligt för dem att få tillgång till de grejerna. Så att, och det är väl den effekten gör ju så att lagen har blivit duktiga. Och liksom majoriteten av våra lag är liksom bland de bättre. Mm. Alltså spelar ändå högre nivå och liksom ändå respekterade lag liksom. Mm. Och det är nice. Och klubben börjar också få ett sånt där liksom lyft att man tittar på det som så, ja, men möter man oss, ja, men då kommer du möta ett bättre lag. Yeah. Det är inte den här bilden av längre så, ja, men du går och möter något nybörjarlag, ex-skojarlag. Ah. Nej, inte den. Nu vet man om så där, ja, men det kommer vara tufft. Mm. Kommer vara liksom tävling här nu och så vidare. Och så har vi en väldigt, väldigt, väldigt stark publik. Stark kultur av så här att verkligen supporta varandra. Vi har alltid mest publik på våra matcher. Härligt. Vi har alltid liksom, alltså det var när vi åkte till Malmö, hade vi
hur många som helst som följde med. Sant. Norrköping. När vi hade nu SM Final Four så hade vi över 200 i publiken. Är det vänner, är det föräldrar? Är det... Allt. Vi lyckades, jag fixade med bussar. Mm. För dem, för jag tänkte det var så många som ville gå, så jag fixade bussar och bara okej, men ni får nice. Så kom vi, och det är lite den grejen, bara effekten av så här att folk inte ser eller vet att den kraften finns där. Fan, vad det kan göra att bara tro att det går liksom. Jävla skillnad det kan göra. Sen så har vi ju många svårigheter också liksom, så organisatoriskt, och det är mycket vi behöver lära oss, det är mycket vi behöver förbättra i vår förening. Mycket liksom, vi inte, men just den här kraften som finns och viljan och ändå att vi tänker lite annorlunda gör så att jag inte är orolig liksom för framtiden. Jag vet att vi kommer bli en av de bättre föreningarna i det här landet i framtiden, och bara sakta men säkert, och att tålamod så kommer man dit liksom. Dunder. Det är ju ändå ett område med utmaningar. Som du var inne på, det folk ofta förknippar Järvaområdet med liksom skjutningar. Den typen av verksamhet finns där också, gängverksamhet. Hur påverkar det er verksamhet? Hur jobbar ni med att liksom hålla kidsen borta från det här och så? Alltså grejen är det, ofta får man ju de frågorna så här. Och då brukar jag säga så att för oss så är det ingenting som typ vi upplever på det sättet liksom, för att det känns så långt ifrån vår verklighet i det vi gör liksom. Vi har ingen riktig för koppling till det. Vi har liksom inte det helt i föreningen. Vi pratar inte om det på det sättet liksom. Det finns inte runt omkring. Det är som att det är en annan del typ som inte skönt. Och det är många gånger jag ser det så här, vi brukar ofta när de ger mig frågor kring det så här, jag vet inte, vi jobbar inte så mycket med de grejerna, men det jag däremot kan säga är att det vi håller på och gör i föreningen, det förhindrar ju de här barnen att ens hinna hamna där. Så på det sättet så jobbar vi ju förebyggande mot det här. Så vi jobbar väldigt förebyggande mot all typ av kriminalitet och gänggrejer och att ens vilja gå in i det där livet på grund av att de hinner inte ens titta ditåt då. Så jag har ju grabbar idag som är 21, 22, 20 som jag har liksom haft runt omkring mig då sen de liksom var 10, 9 liksom. Och de idag, de är ju fortfarande kvar i hallen. De är ledare idag. De sitter där, de kommer och liksom tuggar, hänger, följer med på varenda resa vi har, hjälper mig med allt. Liksom guldvärda killar liksom, så här, och tjejer liksom, så här, de är guld. Och det är ju så här, de har aldrig ens, det har inte ens varit, men det är på grund av att vi jobbat förebyggande tidigt. Du vet, och det är samma sak som jag känner. Vi vet ju om, sen när jag växte upp, jag vet ju om vänner jag hade som gick de där banorna. Men vi gick inte de banorna på grund av att vi hade basket. Absolut. Vi hade träning, vi hade match, vi hade turnering, eller vi hade inte ens tid. Alltså även om du typ var intresserad så hinner du inte ens. Vart finns tiden och ens, och det är lite det då. Så att för oss så säger jag, vi jobbar förebyggande. Och det finns där, vi vet om det, vi tar upp de grejerna ibland liksom i formen av så här att det händer ju saker och att man inte ska hamna där och så vidare, men det är inte liksom vårt syfte med föreningen, har aldrig varit liksom så här, mot gängkriminalitet eller mot att gå in det. Nej, men som du säger, det blir ju det per automatik för att man ger folk ett alternativ liksom. Jag minns ju Blacke Blixten, bästa Blackeberg baskets turnering under Kristin Meffert? Nej, Göteborg. Valborg. Exakt, så var det. En hel natt med liksom turnering. Ja. Och det var skitroligt för det var alla åldrar som möttes. Och man fattade inte ens då att det här var för att man inte ska vara ute och supa på gatorna. Liksom. Precis. Och först flera år senare slår det en att bara, jag var aldrig full på Valborg. Precis. För jag var på Blacke Blixten och spelade i hallen liksom. Dunder, det där är guld värt. Det är sant faktiskt, det har man inte tänkt på. Men sen när man blev äldre, då blev det så här, okej, just det, det är, Jag minns att jag liksom började inte ens dricka. Jag tror jag först när jag var 17-18 testade jag att dricka liksom. För att varje helg hade jag två matcher, tre matcher liksom. Det var alltid någonting. Som du säger, han hann inte ens utforska det andra för att det här var ett så lockande alternativ. Precis. Vad är
Eller vänta, innan jag frågar om det. Det var någonting med, vi nämnde ju Kevin Durant förut. Ja. Var det inte någonting med Kevin Durant och VGB? Alltså Kevin Durant, han har ju sin foundation. Ja. Som brukar göra olika insatser i världen. Mycket där i USA säkert. Ja. Men de gör ju vissa insatser. Och nu så skulle han göra en insats då i Europa. Mm. Och Brilliant Minds, de har väl kontakt med honom då med hans liksom foundation. Han vill göra någonting. Och då vi har ju varit i kontakt mycket med Hoop Dreams och samarbetat mycket. Mm. Och de gör ju olika, liksom, de har haft olika initiativ där de liksom aktiverar platser och planer och gjort saker. Och då var vi där en gång på deras event i stan. Och de liksom kände direkt att det var något liksom med föreningen som de gillade och såg potential i det. Och då pratade de liksom hur ser det ut i era områden och så vidare. Mm. Och då och berättade de liksom att det finns en yta, en plan som är riktigt nice. Och tog dit dem. Mm. Och då fick de ju se ytan och se planen. Och vi gick runt där, det var under vintern liksom, var is då fortfarande på det. Men man såg ju, de såg direkt liksom potentialen i det. Förlåt att jag avbryter det, men Hoop Dreams, vilka är de, var kommer de ifrån? Hoop Dreams är hur ska man förklara det? Det är Babak och Iskias då som håller i en grej där de gör olika liksom basketinitiativ. Okay. De har haft på pontonen. Det är en svensk organisation. Ja, pontonen i Liljeholmen, där så har de haft aktiviteter igång där de hade liksom allt från mindfulness och basketturneringar och hit allt igång. Och de har bara liksom varit en upplyftande grej för sporten liksom, men i formen av bara, så det är inte att de är någon förening som bedriver lag, utan de bara gör events typ, okay. Och lite annat och väldigt bra killar. Yeah. Och ja, som sagt, så fick de se den planen och den ytan. Mm. Och då så kände ju de, okej, men de är pushade för att göra någonting här. Och då liksom alla stöttade och hjälptes åt liksom med att första steget liksom fixade de korgarna där. Till korgar, och så satte de läktare där. Och så gjorde de så att de jobbade med så här Red Bull Half Court 3x3 turnering då, som är världens största. Så då hade de den i Tensta. Fett. Och det blev skitnice liksom event där och körde. Och effekten utav bara att fixa de här plankorna, riktiga plankor och läktare, gjorde ju så att det blev hur mycket basketaktiviteter som möjligt. Och jag, för mig, den platsen är ju såhär, jag har haft träningar där sedan 2011-12 med ungdomar. Alltså jag har alltid aktiverat den där platsen. Yeah. Men, och det har varit, hur den har varit liksom med korgar och whatever, så har vi kört, för att jag har alltid sett potentialen i den ytan. Yeah. Och då liksom lyckades jag få dem också se den potentialen i den ytan och fixa den eventet där då. Och då och efter sen så kommer ju det här med Brilliant Minds. Mm. Och de känner ju då, ja, vi vill göra om en basketplan. Mm. Och istället då för att söka sig till stan och lite annat, då blev det ju direkt så här, ej, vi vet en plats. Yeah. Tensta. På den planen. Och sen så har det liksom varit att, ja, alla fått samarbeta och liksom pusha för att det ska ske. Och så blev det ju så. Liksom att Kevin Durant sponsrade och fixade en plan då ute i Elingsborgs i Tensta. Så det, och det är den enda planen i Europa Som han har sponsrat. Så det står ju där KD Foundation logga i mitten. Och det är flera grejer liksom. De ska byta, fixa korgar och lite. Men de har ju målat om den planen då. Och ena är så här byggblocks liksom, där det står Tensta liksom. Det påminner liksom om det här. Och andra är då en hommage till Jamad Finn. Mm-hmm. Och Jamad Finn är från Boston då, somalisk tjej som, hon har liksom gått emot lite det här traditionella att tjejer inte ska idrotta och sånt där. Hon har sjal och alltid, och du vet, man har sett klipp på henne med hela sin liksom kit där hon kör ute och kör basket mot killar. Det har gått ganska viralt på sociala medier, man har ju sett det. Och hon är skitduktig liksom på basket och kört och då tänkte vi liksom att ja, men hon representerar ju det de representerar i det här området och sådär. Och vi har kontakt med henne också faktiskt. Jag tänkte hämta hit henne och så vi pratar och ja. Kul, det händer grejer. Ja, det är nice. Vad är visionen för framtiden? Hur ser du den här klubben utvecklas? Alltså jag ser den vara liksom en representativ liksom klubb för området Järva liksom, som ändå representerar liksom vad vad Järva liksom kan
bevarade potentialen i Järva. Och ge möjligheten för unga att liksom så här våga drömma stort. Ta en riktig plats. Känna ett ägandeskap. Känna en delaktighet i utvecklingen. Och att vi ska liksom ha, vill, pratar vi de bästa lagen i Stockholm, ja, då är vi där också och konkurrerar. Pratar vi bara och har kul, ja, då är vi där också. Men ändå, alltså att det ska vara så här, ett självklart val att söka sig till oss. Oavsett vilken ambition du än har liksom. Och det är det. Och att inte så här, tänka för mycket på vilket område vi är i. Utan mer tänka på vilken fantastisk klubb och organisation som finns där. Det är målsättningen. Som jag sa när vi precis började, det här för mig betyder det här otroligt mycket, för att basketen var en så stor del av mitt liv när jag växte upp, så det är sjukt inspirerande att se. Jag är verkligen imponerad och inspirerad av det ni gör där ute. Så fortsätt med det. Och tack så jättemycket för att du ville sitta här och snacka med mig och berätta om allt ni håller på med. Ja, tack själv. Jag uppskattar det. Jag förstår både på det du berättar och på din lur att din tid är värdefull. Folk rycker i dig till höger och vänster. Så att du tog de här timmarna och sitta med mig, det uppskattar som fan. Ja, nej men guld. Jag uppskattar det verkligen. Och det är ändå nice. Jag gillar såna här dialoger liksom, för vi kommer ändå in på, du får en att tänka över alla minnen och allting liksom, som ändå tagit en där man är liksom, nu och idag liksom, hela uppväxten och allting. Så det är nice, det är kul. Fett roligt. Om folk som lyssnar vill stötta det ni gör, kolla in det ni gör, kanske läsa och liksom ta del av det, var skulle du rikta dem? På Instagram så är det VGB _STHLM Stockholm då. Och så har vi en hemsida igång då som kommer uppdateras strax då. Det är vgbif.se. vgbif.se. Yes. All right. Gå in där och checka. Jag slänger in lite länkar i beskrivningen också till avsnittet. Bästa. Tack så jättemycket, Jakoba. Tack själv, Josh. Och tack till dig som har lyssnat. Vi hörs nästa gång. Hurra.